this summit we rallied our alliances to meet both the direct threats of Russia poses to Europe and the systemic challenges that China poses to a rules-based world order and we've invited two new members to join nato it was a historic act finland and sweden two countries with a long tradition of neutrality and choosing to join nato some of the american press will remember when i got a phone call from the leader of finland saying could he come and see me and he came the next day and said will you support my joining my country joining nato we got the telephone he suggested we call the leader of, of switzerland switzerland my good, my goodness I'm, I'm getting really anxious here about expanding nato now, sweden and what happened was we got on the phone and she asked if she could come the next day to want to talk about joining NATO. Allies across the board are stepping up, increasing defense spending. A majority of them are on track for the first time to exceed our 2% of GDP commitment that they make. They agree to spend 2% of the GDP on defense. Ja. ja, då är vi igång helt enkelt. Då är vi igång vet du. Ja. Bara... Är det fredag idag då? Nu är det fredag. Nu är det fredag. Det är ja, sista vardagen den här veckan i alla fall. Men... Jag tror det händer lite mer den här helgen också. Tror jag. Och måndag där ska vara någonting också. Det är åttonde då. Det sägs att det är något eh, Numerologiskt. <laughs> Ja, kära, kära vänner. Det är en fantastisk tid och det hände lite grann skulle man kunna säga. Och Den här veckan blev mycket mer händelserik än den förra. Märkligt nog. Det var en Och ja... Det börjar bli väldigt konstigt på många ställen, inte minst den amerikanska inrikespolitiken skulle jag säga. Den, den vara på sig, ja. Ja, den gör ju det alltså. Otroligt. Ja, det är konstigt. Mm. Man vet inte riktigt vad som händer sådär alltså. Nej, det är konstigt. Ah. Mycket, mycket märkligt. Ja, faktiskt. Det kan man nästan säga. Mm. Men det är inte så märkligt kanske om man byter perspektiv lite mellan och sådär. Och det kan ju vara bra att göra det ibland. Det är inte fel. Det är inte. Ah, ah. Om, man, om man är förmögen till. Det verkar inte som alla är förmögna till. Det. Nej, men så är, det, så är det nog också faktiskt. Mm. Det handlar om folkbildning, det handlar om ett folkbildningsprojekt baserat på amerikansk stingoperation. Ja. God, vill jag nog det, det, är, det är tämligen globalt skulle man kunna säga. Hyfsat globalt ja, vi får ja. verkligen hoppas att det är det, för är det till det? Då <laughs> sitter vi där vi sitter. Mm. Ja. Det är i alla fall fredag nu och det är nummer fem alltså. Den 5 april 2024. Så och, är det. Och då är det dags för ett fredagsmys. <här> Mördarkatten är med också. Ja, bra, bra. Ja. Mm. ja, jag vet inte vad man ska säga. Det, har ju, det är ju sådana grejer idag som inte jag, jag. vet vad man kan säga. Ja, det kan man göra. Tack, Tack så mycket. Finns. Tack för ja. allt ni gör och att Tack ni utgör för den alla. förändring som vi vill se i vår omvärld. Det är allt det här bygger på. Mm. Fantastiskt. Ja. Och perspektivrikedomen växer ju efterhand alltså. Det gör ju så. Mm. Ja, ja, vi får oss till det livs. Det fler och fler perspektiv kan man precis. säga. Och som alltid det största av tack för gåvor på Swish och Patreon och för att ni fördjupar er på karnova.se. och att ni hakar på Telegramtjänsten. Mm. Och ja, jag vet inte vad man ska säga. Den här talesmannen vid Vita huset. Han verkar ju lite sådär... Eh, Kirby? Ja. Han, han säger nu liksom att, att eh, Amerikas förenta stater, ja de stödjer helt enkelt in, inte något oberoende för Taiwan. Och, och det verkar väl lite sådär... Äh, det gillar väl inte den djupa staten som naturligtvis har mycket chipstillverkning och, och de här globalistföretagen är ju kraftigt beroende av, av Taiwan som produktionsenhet för sina eh, låga löner och sånt där. Nej, men... <laughs> ja, ja, men så. ja, det där är ju lite märkligt alltså. Mm. Det verkar ju som, det som att det är upplagt för att nu måste de ta bort Joe Biden och fort ska det gå. Alltså, nu blir det ju jättebråttom de här. För de vill ju gärna ha, den djupa staten vill ju ha till konflikter stora rackare också mm. som, ta, alltså, som tar bort allt fokus från det här med, med det valutafinansiella systemhaveriet. Som... Men de vill nog inte ha en konflikt med, med Biden huruvida han ska sitta kvar. <laughs> Nej, det är ju det liksom. Va? Nu verkar det ju liksom, man, man kan ju lätt tänka sig att om Biden då skulle plötsligt visa sig vara jävligt egennyttig. Ja just det, han mm. har han där visat ja just det. Ja. det och, och han det skiter klart. väl höger egentligen i, i princip allting annat ut, utom sin egen plånbok. Och, och, det är väl bilden som vi har fått just nu. Ja, ja. och han vägrar att avgå på 25 tillägg tillägget då kan det ju här bli riktigt spretigt och konstigt. Det kan ju bli hur kul som helst. Ja, det kan man nästan säga. Ja, vilken cirkus det är. Ja, vi, får se. vi får se. Ja, men lite så, va? Ja, men det kan ju ligga i våran riktning. Ja, faktiskt. Det, det måste man nästan tillstå i det här läget. Det tycker jag nog. Vem kunde tro att politik skulle vara ja. så roligt? Ja, precis. alltså. Och, och mm. Det verkar ju som någon har klurat på det här ordentligt innan de spelar upp det här. Och, ja, jag vet inte vad jag ska säga riktigt. Det börjar ju bli det. Här, jag ju. Säga det är säga det, det ju så. Det verkar som någon, någon har klurat länge på det. Ja, och, och mm. ja, jag vet inte. Det var penibelt det här med eh, USA då som, som blandar ihop då saker påstår man nu. Och, och, ja jag vet inte, det kanske man inte gjorde tror jag alltså. För, för, fan är det, så här? det gjorde man, men man gjorde det nog fan med flipa. Det, det känns som det ja. <laughs> ja. Det, ja. Det, gör det. det gör ju det alltså. Och jag, och jag menar så stor skillnad på Sverige och Sverige är det ju inte. Det är ju mest den geografiska placeringen. Ja man kan väl... I övrigt har de många gemensamma punkter. Ja det kan man säga. Annika Falkengren mm. bland annat. Och, och, Absurda banksektorer. Och... Ja. Alltså så, ja, eller så blandar man alltså inte ihop det egentligen och, utan det här var ju liksom en, en eh, ja vad ska man säga, en signal helt enkelt. Mm. Så, för att skapa reaktioner och, och ja, för det är så här alltså att, att eh, schweiziska banker lyder under Baselreglerna också. Basel ligger för övrigt i Schweiz. <laughs> och vem som startade det här BIS-spektaklet då och, och liksom fanns där ovanpå som en svävande det vet vi också väl vem det var alltså. Ja. Ja. Det där var ju lite konstigt. Mm. Det var ingen slump att Riksbanken var med i BIS från Nej, att de är delägare där och allting liksom, det är ju konstigt. Ja, och, och Investors inflytande i den här Schweizische Bankverein som sedermera blev UBS och det här är UBS-Varburg. Varburg eh, känner, det var någon i Varburg-familjen i alla fall som kände någon i Wallenberg-familjen i alla fall lite grann. Ja, en gång. Ja, en ja, gång för länge sedan, där 1957, när de satt i riksdagen. Det var enda gången. Exakt. <varenda laughs> <gången. laughs> sen var det lite korrespondens då mellan familjen Varburg och eh, Familjen Wallenberg i samband med... Jo men det med... behöver inte betyda att de känner varandra. Nej, de skickar lägger Nej. brevet i lådan och så må det landar där det passar. Liksom. Ja. Oh, vi lämnar det ja. till slumpen typ. Ja, och jag tycker det verkar konstigt alltså. Och, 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 och Amerikanska UD publicerade en video med en karta över Europa inför Anthony Blinkens besök i Frankrike. Men, men det lilla bergiga landet öster om Frankrike, Schweiz, blev Sweden på kartan. Det var ju märkligt. Vad sa han om Gaddafi? Han sa att det var en gangsterliga i Sverige. Det var inget land sa han var. <laughs> Ja, Ren jävla gangsterliga och maffia. Ja, men det kommer man nästan säga då om man lägger ihop ja, det här med bankverksamheten och Schweiziske Bankfrine. De, de har... säger inte emot honom. Ja, nej, jag vet inte. Nej, nej. Det är långt ifrån första gången Sverige och Schweiz blandas ihop i amerikanska sammanhang. När Biden skulle tala med pressen om Sverige och Finlands stundande NATO-medlemskap så pratade han om att ringa upp ledaren för Schweiz. Ja, vem skulle det kunna vara då i så fall? För det är väl ändå så att Schweiz är beroende av sina telefoner? Det tror jag. Det tror jag med. Ja, det tror jag också. Mm. Precis som deras banker är också beroende av mm. dem. Men du vet, vet du vad, Conny? De får ju folkomrösta och allting så de har ju riktig demokrati. Det, är, det, det, skulle, det skulle fan inte förvåna mig om de har förberett valen alltså. Det säger ju Margot att man ska göra. Ja, det vet ju aldrig. Margot säger ju, ja. Margot är svensk. Mm. Men visst de har ju en riktigt mm. fin demokrati där, de får ju folkomrösta som du säger. Ja. Helt oförberett. Ja precis ja, ja exakt. Självklart. De är ja. nog inte lurade någonting i det landet heller. Så. Ja. De är inte egennyttiga där heller. Mm -hmm. ja. Ja. Herregud jag är alldeles exalterad sa underlivsporslinet över utvidgningen av Nato. Jag menar Sverige sa han, han kom på sitt misstag. Ja. Ett liknande misstag ägde rum när Spotify skulle börsintroduceras i New York 2018 och en schweizisk flagga hissades istället för en Sverige. för Märkligt det här alltså! Och det var Nasdaq också va? Mm. Mm. Men tänk vad konstigt det där är. Ja. Mycket, mycket. Ja. I, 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 kan det är ju egentligen inte så konstigt. Både Schweiz och Sverige har ju kors på sina flaggor. Ja, så. Martin, det, det är, det är, inte... så är det lätt att ta fel på, Ja, det kan vara så. Mm. Det vet ju inte vi alltså. Nej, nej, jag är äh. inte färgblind så jag har lätt att se skillnad på dem. <här> Martin lägger eh, lite sådär in att Lavrov talade fasligt länge om Schweiz igår och, och det kan ju vara så att Lavrov också har en idé om att det finns vissa kopplingar. För ja, det är nästan som man från Krems sida i alla fall uttrycker det att det här med, med att ha Nato-baser på Gotland, det verkar inte så där helt lyckat. Martin-Marie som skrev det här, att ja, har Ja, ja, men jag ja, jag håller koll. Ja, ja är så, men jag ser inte hans kommentarer. Nej. Men det är ju lite märkligt, det verkar som att det är koordinerat på något vis det samverkar på något sätt ändå i folkbildningen. Det blir en ännu mer tydlig optik. Man måste komma ihåg vad den ena parten gör och säger, och uttrycker i förhållande till någon annan. Det är inte fel att göra det. Det, det är en bra grej alltså. Ja, en bra grej, ja. Det är som, kors, det är som liksom korstabulering på något vis. Alltså. Och, ja, och det är början Ja, och Det visar sig nu med, den här, med de här åtalen, och den här konstiga eh, Jack Smith och de här grejerna och hemliga handlingar och sådär. där. Det visar sig att, att Trump hade visst någon sån här ja, Q-security clearance kvar där i något sammanhang och, och ja, jättekonstigt. Men det var verkar som var den här danska Vino är liksom någon skojfrisk typ alltså. Ja. Det skulle jag kunna tänka mig att han är. Ja han, han sitter i någon stol där bredvid någon som eh, ser, ser ut som Donald Trump eller föreställer sig Donald Trump. Och, ja, så sen var något med något tweet och sådana grejer. Och sen så låter han då, precis som Donald Trump låter när han håller tal, och, kanske särskilt på ett tal då, som var då för, för en bra stund sen, i, i juli 2019. 19. Ja Och, och q så var väl konstigt. Det var väl konstig, en konstig grej. liksom. ja Mycket. Verkligen. alltså. Och, och man skulle kunna säga lite mindre syrligt eller lite mindre sarkastiskt då att nu verkar det väldigt svårt att värja sig från intrycket av att Donald Trump faktiskt är i -E Chief alltså. Det blir lättare med detta, Och att danska Vino som är ansvarig för det här presidentvalsspektaklet för Donald Trumps sida skulle missförstå hela tillvaron i de här sammanhangen. Kan, det kanske är så alltså. Det, det kan ju vara, det kan man inte utesluta, mm. men det är nog inte det vi ska tro franskt. Nej, äh, eller hur? Det verkar lite konstigt. Mm. Faktiskt, jag, jag tycker nog det mm. alltså. Ja. Och, och som sagt, äh, mm. och det där talet det är ju liksom som en, en berättelse över hur de här närmsta Sex åren kommer slå, slå, eller spelas ut och vad som kommer hända. Mm. Jättekonstigt. Och, och, och så här sex år senare så kan man ju titta och se. Ja, hur håller du på? Hur, det, hur, det, ser, du, hur ser det ut nu då? Mm. Mm. Det där är lite konstigt och svårt att och, och klart för sig kanske. Men, men, men äh, som sagt, det, människor förstår det här nu. Och, och, någonsin. Någonsin, ja, precis. och jättemånga mm. av de som följer det här förstår det här också. Um, mm. och, det, det, det finns inte så mycket kvar att orda om egentligen i den meningen. Men det kommer ändå idag ett, ett antal sådana här grejer som jag, jag vet inte, jag trodde nog inte riktigt på. Och, och jag vet inte om den här artikeln av Göran Rosenberg inte är bland det magstarkaste jag har sett i svensk press. Jag har det, faktiskt inte läst den. Vi, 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 lä, vi ska läsa upp Ja, jag vet. Det är därför jag inte läst ja. den ja. <laughs> nej ja. ja. Ja, Det där är helt otroligt alltså. Och, och jag menar när han skriver en sån artikel då kan jag ta om, då är det rätt många som tappar rätt mycket sugen helt enkelt. Så kan vi väl sammanfatta det. Jaha och Independent då. Den brittiska tidningen eh, beskriver då hur klimatförändringarna slår mot eh, ja, så att säga, sårbara indonesiska eh, transsexuella. Eh, ja, och, och det är ju... Liksom... Ja, inte bara transsexuella utan transsex-workers. Ja, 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 okej. Förlåt mig, vad dum jag var där. Ja. Och... Ja, och de fick 93 procent såg minskade inkomster under den här regnsäsongen alltså. ja, Det är för jävligt alltså. Ja, och de här, de här finns då understödda då i i Indonesien då av någonting som heter Ares Pelang i en ideell icke-statlig medlemsbaserad federation som grundades 2006 och som upprätthåller principerna om oberoende, antidiskriminering, antivåld, pluralism, demokrati, ja, jämlikhet, äh, ja. Op vanliga, ja. opartiskhet och jämställdhet och rättvisa och demokrati det vanliga då. Ja. Och syftar till att skapa en samhällsordning som värderar jämlikhet i respekt för HBTI-personer alltså. Ja. De här bokstavskombinationerna. Ja, det låter det vara. I står för incest. Jag vet inte. Jag vet inte. Jag vet inte. Ja, och, och deras rättigheter som mänskliga <laughs> rättigheter alltså. Sedan 2010 samarbetar då svenska RFSL med Arus Pelangi, en federation mm. för HBTI HBTQ-organisationer i Indonesien. Aris Pulangi erbjuder juridiskt stöd för HBTQ-personer och jobbar med informationsspridning och utbildning kring HBTQ-frågor och mänskliga rättigheter. De arbetar också för att reformera den indonesiska politiken genom kampanjer och lobbyverksamhet. Och Sida är ju ett förnämligt organ alltså. Mm. Det är liksom ingen, det där är ingen politisk påverkansoperation i något som helst sammanhang. Det handlar inte om att spräcka kärnfamiljen som uh, uppfostrande i enhet av barn. Det handlar inte om det. Och den här det handlar inte heller om att sätta griller i huvudet på barn som faktiskt borde slippa den Typen av påverkanskampanjer. Det borde de. Mm. Och om modus operandi, operandi nu är och härska i en söndring. Ja, men då är det mm. söndring som gäller. Och nu har vi gått, nu är, nu är det långt alltså. Individer är så splittrade så de vet inte ens vilket kön de är. Det är det. Det är färdiga. Ja och sen man också när Independent får skriva sådana här. Ja. Jag kommer igen nu, Indonesien det är världens folkrikaste muslimska land. Och ja. de får skriva om hur klimatförändringarna påverkar de sårbara transsexuella arbetarna i Indonesien. <laughs> I övrigt kan man bara tillägga att Indonesien ligger där det ligger. Mm. och har gjort det jättelänge och är 500 mil långt. Det har en intressant historia. Den har en historia efter sin geogra geografiska position kan man säga. Ja. Det är lite intressant att läsa om. Du kan jag ska... Eskint, Du kanske Har du seglat dit? Nej, jag har aldrig varit där. Nere. Nej. Jag tänkte, det. Ja, Det finns jättebra vikingar och allting man kan läsa om det där. Det... Mm. Och jag menar, de, de var ju koloniserade görlänget långt in på efter andra världskriget. Mm. Mm. Ja, kom, men det, tror du det satte några spår då? Nä. Nej. Nej. Nej, för så fort de försvann så blev allting lugnt och fint är Som sagt, det är bara att gå in och läsa vikingaartikeln. Mm. Och det har inte varit någon korruption heller. Nej. Jag vet inte om han fortfarande håller rekorden, men vad fan hette så, så här, så här så här, så han? Här, så här, ja, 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 där. Ja. Det är ju liksom bara, mm. ni läser om det. De hade, och, rätt, och, de hade och, ju och, rätt bra styrkelyftare, lätta viktklasser. På 80-talet där okay. Nanda Talambanoa och en och de hette Ja han ja! Just ja precis! <laughs> <laughs> jag, tänkte, jag tänkte det! Att du skulle känna... Ah, ja det jo med han <laughs> Nambalong Nej Nanda Talambanoa hette han! Han gick i 60 ah, det. tror jag eller om han gick i 67 ah, Nej men han, han, ah, han var, men, var ja, riktigt man. bra alltså sådär. Men eh, ah, ja, ja. ja. ja men, men i alla fall bara sådär. Jag måste bidra till något indonesiskt i alla fall. Ja Ja. ja och Donald Trump han, han pratar med Benjamin Netanyahu och, och, och säger att de håller på att förlora det här informationskriget. Mm. Uh, ja och Informationshanteringen är ju rätt så viktig i det moderna kriget. Och, och får det här överstökat och låt oss återgå till fred och, och till att sluta döda människor, säger expresidenten i en intervju med den konservativa radioprofilen you, you It. Och det där kan man ju tycka är lite... Uh, mm. det, det, går, det kommer mig upp mycket om Israel nu och jag har ju sagt det från början. Alltså, Israel i sin nuvarande form och tappning är uh, Ja, det, dess tid är utmätt alltså. Mm. Och, och den här helgen blir nog en hel i Israel och Mellanöstern. Det, man gissa på, ja. det mm. kan man gissa på. Jag läste dessutom någonstans, jag tror det var på Twitterflödet, att Trump ska ha pratat med Mohammed bin Salman också. Ja, det sades ju det i alla fall. Mm. Och det, det är ju lite speciellt i det här läget. Ja, inte minst ju speciellt att det är Donald Trump som Ja, eller hur. Det ja, väl, han är ju bara president. Äh, Men är inte det liksom... Jag vet inte, får han... Går han det rent... Jag tror inte det. Är den Logan det inte den han inte så. Han, han får inte liksom... Man får inte ha någon sån där privat utrikespolitik på sidan om den. som... det Konstigt nog får man inte ha privat uttrycksspråk på sidan. <laughs> Även om Joe Biden tycks Så ha haft lite sån Inte bara han, Kerry Obama. Oh. Det har oh. hållit på här. Det. Oh. det kommer att visa sig. Mm. Så oh. Skillnaden är väl att de kommer att torska det. Mm. Det kommer att visa sig att Trump mm. har all rätt att göra som han har gjort. Ja. Oh. Misstänker jag. Oh. Och, och, jag har hört att det är många som har blivit lite defaitistiska nu och som sagt att Trump är, är liksom en riktig kabalgubbe alltså, en marionett. där. Jo, oh, det kommer och går det. Är. Ja, jag vet inte vad man ska säga om det här längre faktiskt. Nej, inte jag heller. Jag brukar inte säga så mycket helt enkelt. Mm. Utan det är ju bara att låta. Ja, men för Tiden får vi gå då så får väl ljuset från verkligheten bli lite ljusare. Ja, men så kanske. Eller så har de helt mm. rätt och jag har totalt fel. Så kan det också vara. Och då får jag ju suga i mig det då. Ja, precis. Men just nu kan du försöka med att argumentera för att... Mm. Man mm. en och vi, då kommer vi tillbaka till det där argumentet som vi alltid har. Om det är så, varför denna show? Då är ju alla ja. överens. Det är bara att köra Va på varför, varför ens krångla med det här? Ja, då har de ju all makt de behöver. Jag vet inte, vet du jag tror lite grann på det. På ett, en grej i det här det är väl det att man inte har liksom tillräcklig förståelse för monetärmekanisk fundamenta. Alltså hur, mm. hur ska man liksom... Det är nog en del utav det. Ja, hur, hur, hur ska man liksom komma till rätta med skuldmassorna och räntekostnaderna? Mm. Hur ska man hantera det? Det går ju inte. De växer av sig själv. Alltså just det där det ovillkorliga tillväxtkravet där. det det verkar som man bara liksom struntar i det då. Ja, ja, visst. Och skulle det här börja mm. så så här komma till tvångsrealisering då, av de här mm. fordringarna. Ja, vad händer då? Ja, då pajar alla bankerna. Hela banksystemet trillar ihop. Liksom. Det är därför det här, det här spektaklet med krig och så ställs upp nu. Ja, och det är den djupa staten som driver på i den ändan. För, för att det här ska vara, men, men det vet man ju om. Det är ju det som är den djupa statens problem nu. Deras motståndare vet om vad de ska göra. Ja. De har ju väldigt begränsat handelsutrymme. Ja. Vilket gör att när de väl gör någonting så har motståndet redan, men de vet det. Det är väldigt mycket schack över det helt enkelt. Ja. Och, och vi har ju pratat om den här Skandinaviska teatern. Och, och ja, jag vet inte. Det är lite, lite kornikopiskt nästan nu och, och mm. det verkar som Gotland kommer in i bilden igen här alltså. Och, och Sveriges planer på att lägga en Nato-bas på Gotland gör Östersjön till en arena för geopolitisk konfrontation, hävdar Rysslands utrikesdepartement. Och, och det där menar jag på något vis att det ryska utrikesdepartementet, det känner faktiskt Sergej Lavrov till. Mm, ja. Det gör han. Det är sant. Ja. Ja, det tar vi för givet. Som utrikesminister borde han göra det alltså? Ja. ja, ja. ja. Enligt ryska UD är planerna provokativa och skapar nya hot och risker mot sjöfartssäkerheten för att ja. eh, stoppa Hoten i norr har Leningrads militärdistrikt återupprättats, uppger Moskva. Distriktet med sin bas i Sankt Petersburg slog 2010 samman med, sa, med Moskvas militärdistrikt, Norra Flottan och Östersjöflottan. Eh, vidare beslut för säkra Ryssland kommer att tas beroende på situationens utveckling, säger Utrikesdepartementet i Moskva i en kommentar till Rian och, och Det här står alltså i Aftonbladet nu. Mm. Och, och det är klart att du märker vi det. det är någon form av spänningsupptrappning när Utrikesdepartementet i, i Kreml alltså skickar ut sådana signaler. Det är det ju, men det vore ju konstigt om de inte gjorde det om de nu planerar en mm. Nato-bas på Gotland. Det hade mm. varit väldigt märkligt. Mm. Det hade varit mer märkligt att man mm. faktiskt gör det. Jag kan tänka mig en stor Nato-bas, mycket betong och, och, och... Jag kan tänka mig att Gotland ska bli så centralt som svenska folket har fått lära sig att det är. Mm -hmm. Gotland är viktigt. Det har jag fått lära mig hela mitt liv. Ryssarna ja. vill ha Gotland. Ja. Det har de velat ha så länge i år ja. Och Det, det märker man också. Precis, Amerikanska marinkåren eller... Ja, Med hemmarsch. Ja, med, hemmars. med Green Brace liksom, och Gröna Baskarna. Ja. V Världens dyraste ja, alltså, som låter det, det, det svenska hemvärlden. Va? <laughs> ja, jag vet ja, inte. Men så är det. Men, men det kanske är, är viktigt att de gör det. Mm. Det kanske är optik för svenskar, för de ska tänka lite. Tror du det? Ja, visst. Det kan det vara. Men jag har nästan gett upp hoppet om att den här folk med sin tanken <laughs> Ja, Nä, nu var jag. det är sådär. Ja, det där är ju liksom det, så... Jag ska inte säga så alltså, efter att ha hållit på med detta i år. Det är fan oändligt många mer människor då som tänker ja. om det var för tio år sedan. På de här och, och så det. När jag såg den här som kommer nu då. Då, då tänkte jag det måste ju vara något fel liksom. På det här. Det, måste, det var ju, den här, det var ju den, här, de ena, den här kärringen tänkte jag. Liksom. Men, men det visar sig att det kommer en till så här. Ovanpå mm. den andra. Och, och, om inte jag minns så hade den första 88 000 i månaden den här, och 90 000 i månaden. Ja. ja. Och, ja vi får hon kanske radar upp en triss eller ett fyrtal. Ja, ja det, det vet man ju inte. Anna panna hon radar upp triumf efter triumf här nu i alla fall. Och, och, eh, hon anställde en managementkonsult för 90 lax och, och de känner varandra sedan tidigare. Och, hon har hjälpt honom att skriva en bok tidigare, Från prat till resultat. Och, och nu har hon rekryterat den här liraren till sin myndighet med en månadslön på 90. Ja. Så och, de pratade först och sen då så resultatet blev att hon anställde honom. Mm, ja, jag vet inte. Toppjobbet utan att Ceders Aldrig och ingen annan än han sökte. Den här då då. Och, jag känner den här konsulten, och Gunnar Ekman, rekryterades så sent som i februari till Länsstyrelsen i Stockholm. Hans titel är organisationsutvecklare och i anställningshandlingarna står att han ska arbeta med att ge stöd i utvecklingen av ledarskap och kultur på myndigheten. Eh, månadslönen är alltså 90 000 kronor och det är ett av de mest välbetalda på Länsstyrelsen i Stockholm. Och, och jag vet inte vad man ska säga egentligen. Det är ju jättekonstigt alltså. Man kan säga optik. Ja, kanske det. Alltså. Optik, optik för någon uh. dövstumma objekt. och blinda. Och, och det finns inga ansökningshandlingar diarieförda på myndigheten ens. Jättekonstigt alltså alltihop. och de känner varandra privat sedan många år tillbaka. Och vänskapen inleddes på, på det där lustiga stället i Stockholm. Mm. <laughs> Vara annars Men hon är inte gudfar eller gudmor åt något barn som hon har? Ja, det, har det, det, ska... det, det var hon ju förra gången. ja precis alltså ja. Det... Ja, Är det förklenande eller är det stärkande? Jag vet inte. Är det dåligt eller bra? Det är väl nästan en extra koppling? Va? Det blir väl en närstående-grej? Ja, det är ju inte en mindre koppling. Nej, nej, nej. Ja. På jobbsajten LinkedIn då hyllar Ekman Kinberg Batra när hon lägger upp en länk till en krönika i Dagens Industri. Ja, jag vet inte vad, vad man ska säga. Alltså, hon, hon vill inte ställa upp på någon intervju, alltså. Och, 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 och då har de ändå sökt över en vecka för den här anställningen av den här Ander, den andra då, Anna Borgs. Ja, precis alltså. Och, och det, det, det är ju ingen hejd på det. Man skulle kunna säga nästan så här att eh, hon har nog nästan blivit tvingad att göra de här grejerna mm. jag, jag hoppas för hennes skull att hon gör det här med ett lätt hjärta men det tror jag inte hon gör. Nej, jag tror inte heller men, Jag vet jag. inte, men jag hoppas det. Det, var trevligt, men... Nej, det verkar svårt. Jag tror inte alltså. det, ja. det finns många inom det svenska etabl etablissemanget mm. just nu som gör någonting med ett mm. lätt hjärta. Det ja. Men vi får väl se. Och hon vill inte kommentera den här anställningen heller då? Alltså. Och, och ja, Kommunikationschefen på Länsstyrelsen skickar ett uttalande från chefsjuristen. Och, och Där står det att eftersom det rör sig om en tidsbegränsad anställning på fyra månader som är på deltid så bedömde myndigheten att tjänsten inte behövde utannonseras. Ja, det vet man ju inte. Mm. Och ja, Senare kommer ett skriftligt uttalande från avdelningschef Håkan Larsson som skriver att Ekman i fråga har ha djup akademisk kompetens inom ledarskap och organisation Vilket behövdes för att få jobbet och Ledarskap det är ju liksom en egenskap och det är någonting man gör alltså mm. Mm. Någonting man är Visst mm. Det är jättekonstigt det där alltså ja. Naturligt ledarskap ja Sådär. Och det, det, det lär de ut på det, det är inte så att det är tvärtom alltså? Du tänker så? Ja, jag vet inte. Djupkompetens, där ja. ja. Mm, djup men, men, kompetens. Men, ja. men och, och om man nu är ledarskapsutvecklare i, inom ett företag då är det väl nästan tvunget att det företaget inte är enskilt nyttomaximerande? Annars har de inte mycket användning för ledare, nej då behöver de chefer. Ja. Mm. Det är skillnad, det är två olika ord. Ja mm. Det där är ganska bra att känna till och komma ihåg och, och så där för man, man ser ganska tydligt. Och, och man kan väl säga så här, jag har sagt det några gånger tidigare, hur mycket, mycket organisationer, hur många strukturer har då den här representationen i Horhuset. Hur mycket, folk, hur mycket har de liksom i ryggsäcken? Hur de har de lärt sig? liksom? Har de skapat mycket de här människorna som är folkvalda politiker? Det är en bra fråga. Ja. Det har de. De har skapat mycket lidande för andra. Ja, det verkar nästan så. Men å andra sidan, de ska inte ha all skulden för det. För de här andra har fan tillåtit dem att göra det. Ja, så precis det så är det också. Ja. Ja. Med... Och Det där är inte minst viktigt att inse. Ja Det där med, alltså det där med att bara stå och peka finger. På. Gör de bär sig åt som svin. Varför gör de det? Därför att de kan. Mm. Därför att vi tillåter det. Ja, ja. Så är det ju. Alltså, kan inte kunnat göra det. Nej, det hade inte gått. Så är det. Så man ska inte peka för jävla mycket. Ja, men 90 lax för en deltid är rätt hyfsat ändå. Alltså. Det är hyfsat för fan, mm. tycker jag. Absolut. Och sen det är det en annan sak som gör att man inte ska klaga för mycket på dem heller. De gör exakt samma som alla vi andra. De gör det de tycker det är bäst för sig själva. Ja. Det är bara att vi tycker olika saker är bäst för oss själva. Men vi gör det vi tycker ja. det är bäst för oss själva. Ja, That's it. ja och, och den här Jonas Jerebko där. Som spelade i CSK Moskva och, och blev ju... Ah, det var han! Så jag tänkte vad fan kom bosket, det basket till plötsligt men ja. nu, det stämmer. Det ah, är ja, ja, en ja. sån ah, ah, kille ja. och, och han är rätt så trött på det här liksom med, med sandlådenivån <laughs> i Sverige och, och mm. tycker att det liksom är hopplöst dumt alltså. och, Ja eh, det här är ju liksom speciellt och, och nu har han börjat spela i Puerto Rico istället då. Och, och, ja, nej, ja, han var avstängd då sedan han tog beslut att flytta till Ryssland och få av Svenska Basketförbundet då. Och det de håller på med på sandlådenivå säger han. Och, det uttalande säger Lars Johansson, sportchef på Svenska Basketförbundet. Så här om. Jag recenserar inte det, utan det här är något som jag i, i så fall får prata med Jonas om, då. ifall han ska få spela i, i Sverige. då. Och en hypotetisk fråga, om det går bra när du är Puerto Rico skulle ha vara aktuell för comeback? Så här är det, säger den här Jonas, eller den här Lars Johansson då. För att vi ska göra Jonas uttagningsbar igen behöver han, behöver han Johan och vi sitta ner och reda ut den här situationen. Det är alldeles uppenbart eftersom han uttrycker sig om det svenska förbundet som han gör. Det, det handlar ju inte bara om att glömma här alltså. Men, men det verkar ju precis som att han måste ta politisk ställning för att få spela i landslaget. alltså. Ja, men och ändå jag har jag fått lära mig hela mitt liv att idrott och, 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 och politik hör inte ihop. Det verkar ju som det bara hör ihop här. Mm. Det, det slog mig ganska tidigt i livet att fan det där att det inte stämmer, Att det inte hör ihop. Nej, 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 nej. Nej. En annan sak, du nämnde ju Puerto Rico då. Ja. Det är ett av de få ställen utanför USAs gränser där amerikanska nationalgårdet har juridisk Ja. Faktiskt. Det är lite speciellt i de här tiderna. Ja det är lite speciellt. Mm. Det är att handla just det. Men, ja, vi får se, det kanske är bara ja, man man är... Vet. Man. Ja Ja. och eh, Mårten Schultz tar fasta på de här diskussionerna om det här med biologiska kön och ja. HBDQ och... och, oh, och ja. bokstäver. Ja. Sexbokstäver! Ja precis alltså. Och, och... Det, det här är ju lite speciellt för jag, tidigare då, längre ner i tråden, så antyder jag ju då liksom att det här är ju väldigt speciellt då med den här eh, juridiska identiteten som vi har som individer. Eh, och, och då byter man då, men då undrar jag liksom vad är det som sker då egentligen? Det är ju en rättslig part blir en annan rättslig part alltså. Mm. Alltså en typ av rättskapacitet har, och så blir det en annan då. Och, och, lämnar man sin gamla då kanske? Eller hur, hur fungerar det där? Och, och då är det... Ja, jag tar frågorna som retoriska. Ja, det, precis. Men det här är, det är precis som, ja det är väl att du fram det. här är fan värt att fundera på. Ja. Varför behövs ett juridiskt kön? Det enkla svaret är för att det är så, så det fungerar. Rättsliga processer styrs av juridiska regler, inte av naturvetenskaplig eller annan verksamhet. Mm. Nu finns ett omdebatterat lagförslag om att det ska bli enklare att ändra juridiskt kön. Och, och Det finns ju en uppsjö med konsekvenser då på det där som jag kan tänka mig. Då. Och Det var därför jag började ta upp det innan den här artikeln kom. Då. Varför räcker det inte med det biologiska könet? Varför behövs det här över ett juridiskt kön. Frågorna som jag återkommer till, Mårten Schultz, alltså det här har ställts med anledning av den upplossade heta debatten om förändringar i den så kallade könstillhörighetslagstiftningen. Enligt lagstiftningen ska det bli lättare att byta juridiskt kön, vilket i praktiken innebär att en persons könstillhörighet ändras i folkbokföringen och att personnumret ändras. Detta har medfört upprördhet i breda lager och det där personnumret är en väldigt speciell grej för det kom Först! Ja, det kom först i, i Sverige i hela världen. Det kanske man ska tänka ja, på. Ja, vi, mm. vi är alltså det landet där hela befolkningen var det första att numreras och bokföras. Mm. Det kan man ju fundera på. Sverige har sedan länge haft en lag som reglerar könstillhörighet. Lag om fastställande av könstillhörighet i vissa fall. Den tillkom redan 1972 och innehåller regler om fastställande av könstillhörighet genom ändringar i folkbokföring. Det ställs upp ett antal... Tidiga vi var. Ja, precis. Det, tänka sig, Vad konstigt. Jaha. <laughs> Jaha. Det ställs upp ett antal kriterier att den som är registrerad, eh, som man ska kunna registreras som... De, ja, de, Registreras som man ska kunna registreras som kvinna och vice versa. Enligt första paragrafen krävs att sökande 1. sedan en lång tid upplever att han eller hon tillhör det andra könet. 2. sedan en tid uppträder i enlighet med denna könsidentitet. Ja, det vill säga, man måste alltså menstruera och göra sådana där grejer. Ja. Uh, <laughs> <där bor. laughs> nah, det är ju inte alla som gör, men eller vad? Ja, det måste man ju i alla fall göra. Mm. Ja. Mm. Tre. Måste antas komma att leva i denna könsidentitet även i framtiden. Ja, hur lång framtiden är inte riktigt klart det verkar så Ja, och, och, och fyra har fyllt 18 år. Regelns andra paragraf tar sikte på fysiska egenskaper. Folkbokföringen kan således ändras om det är motiverat av 1. Han eller hon sökande har en medfödd avvikelse i könsutvecklingen. Och två, En ändring av könstillhörigheten är A. Förenligt med utvecklingen av könsidentiteten och B mest förenlig med sökandens kroppsliga tillstånd. Reglerna kopplas till tillstånd för eh, könskorrigerande ingrepp. Enligt det liggande lagförslaget ska könstillhörighetslagen bytas ut mot två nya lagar. Lag om vissa kirurgiska ingrepp i könsorganen och lag om ändring av det kön som framgår av folkbokföringen. Och det kan man väl säga, det, det skulle ju kunna vara en riktigt bra grej det här. Det, och, och sätta ett rejält förbud mot den här skiten om man inte är 18 år och självbestämmer den. Det, det skulle man ju kunna mm. säga. Det, det, det är... Men nu, nu, nu blev det ju 16 år. Ja, ja, ja men vi, vi har inte sett vad det här mynnar ut igen än. Men i alla fall, en central tanke är att tydligare skilja mellan behandlingen av kön i folkbokföringen och processen bakom könskorrigerande kirurgi. Men den del av lagförslaget som har mött mest motstånd är att det ska bli enklare att byta juridiskt kön, det vill säga ändra könsstördhet i folkbokföringen. Den ska kunna ske redan vid 16 års ålder och på ett smidigare sätt än idag. Och, och Ja... Det där är lite sådär, kan man ju tänka på. då? En måltavla för kritikerna är att förslaget skiljer juridikens könsbestämning från klassificeringen av könstillhörighet utifrån genitalier. Varför behövs det då ens ett juridiskt kön? Det enkla svaret för att det, så det fungerar. Rättsliga processer styrs av juridiska regler, inte av naturvetenskap eller annan verklighet. Som annars kan man ju tänka sig då liksom skulle kunna spela en <laughs> som roll. Som det borde göra kan man säga också. Ja. ja. Alltså det är det med att sätta sig över, och göra lagar som bryter mot naturlagarna. Ja, i alla fall. Mm. I, I juridiken bestämt vad som menas med ekonomiska förluster, miljöskador och dödsorsak genom definitioner som inte behöver överensstämma med hur dessa uttryck förstås av ekonomer, ekologer eller läkare. Rågången mellan den rättsliga sfären och de externa experterna är något som Högsta domstolen betonat i flera domar under senare tid. Ibland behövs det extern expertis i en rättegång, men efter att experten har sagt sitt så är det upp till domstolen att utifrån rättsliga begrepp avgöra vad som har hänt. På samma sätt förhåller det sig med könsbestämningen. Det är rättsregler som bestämmer vilken könsbestämning någon ska ha i juridisk mening. Dessa regler bestäms genom rättsbildning. Rättsbildningen, skapandet av rättsregler, sker i olika processer men ytterst genom beslut i riksdagen. Den juridiska könstillhörigheten har relevans för tillämpningen av olika lagar och nu ska alltså riksdagen fatta beslut i frågan. Det har funnits klar stöd för reformen. Framtiden för förslaget ser dock skakigare ut efter att tongivande politiker i både S och M har tagit avstånd från det här. Då, även om socialutskottet nu har gett grönt ljus. Så det där är lite sådär udda. Därför att om man nu blir en annan juridisk person, Där man får med sig bagaget då? Om man är då, ja, det här med att man när det blir jag, nu är jag kvinna så nu vill jag sitta i fängelse med kvinnor. Uh. Mm. Och så vidare. Och så. Eller är det här någonting ett jävla lallande som inte liknar någonting? Men under en övergångsperiod kan jag ju livligt föreställa som jag, jag mig i alla fall att uh, uh, bankerna kommer att skrika lungorna ur sig. Alltså. Mm. Ja. Jag, jag kan också tänka med mig hela det här kittet med det där. Jag tror att svenska folket kommer få tugga i sig ganska mycket om det här eftersom det kommer härifrån. Mm. Faktiskt. Och sen är det ju intressant att notera att eh, jag också, har läst lite snabbt, att de, de klubbar igenom den här lagen här nu då. Mm. Och fick 16 års, eh, mm. Och eh, det hade la vår kära statsminister då propagerat för. Mm. Men sen tydligen så fort de skrev på det där så gick han ut och sa att nej jag önskar att det var 18 istället. Fastän mm. han då argumenterat mm. för 16. Innan. Det här skapade ett stor upprördhet tydligen, inte Moderaterna inte minst. Ja. Det, är nästan, det, är nästan, ja, det är nästan som man kan få för sig att nu fan ska det bjudas på show om både det ena och det andra. Ja lite gammal. Mm. Ja folk måste tänka till mm. lite. Mm. Men, men och det här med de här personnumren. Mm. Jag menar, ska man, det är ju det enklaste av allting, att bara byta personnummer så kan man sudda bort hur mycket överskuldsättning som helst i det här landet. Ja, visst. Mm. Om alla byter personnummer så är det ingen som mm. mm. har skulder för Vi har ju liksom ingen sådär som i USA, att när man går i personlig konkurs så försvinner skulderna sen. Så är så det inte ja, det här är i Sverige. Är mm. Men vi hade ju andra sidan gäldstugan ända fram på 1800-talet, i mitten ungefär. Mm. Ja det är ju konstigt. Jag ska slå återinföra dem igen. Ja. Och, och Oskar Jonsson i Dagens Nyheter idag, försvarsbeslutet är ödemättat. Tänker vi upprepa samma misstag som tidigare. Och den eh, kan vi ju kosera lite för det här är ju liksom en sån här riktig gammal högerdänga. Liksom. Det är alla fel och inte ett rätt liksom. I, I slutet av månaden kommer försvarsberedningsrapport inför nästa försvarsbeslut. Det är det viktigaste försvarsbeslutet sedan andra världskriget. Beslutet ska hantera den största säkerhetspolitiska omläggningen, den största upprustningen på decennier. Därtill har Ukraina fått ett militärt stöd på över 30 miljarder kronor. En inte oväsentlig del av Försvarsmaktens materiella har ramlat dit också. Försvarsbeslutet ja, är det huvudsakliga sättet på vilket riksdag och regering ska förbereda Sverige på en, ja, eller en allt, för en allt mer konfliktfylld omvärld. Ryssland har initiativet i kriget mot Ukraina, den östvästliga konflikten fördjupas medan Peking och vara knyts närmare. Exempelvis går 42 procent av rysk handel i, i kinesisk yan jämfört med 2 procent för något år sedan. För att få insikt och inspiration så kan vi, kan vi blicka bakåt mot ett annat epokavgörande försvarsbeslut. Och Sverige hade klarat sig väl under det första världskriget och såg inga direkta hot mot horisonten. Nej, men vi hade ju liksom redan 1919 börjat tillverka, då, licenstillverka eller fältartilleri åt Krupp då, i Bofors. Och, och, och sen har det ju varit på den vägen hela tiden. Alltså, så vi, vi ska ja, inte ett, tala om bofors För nu ska vi vara snälla, ja precis. Ja. Ja. Och, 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 ja, jag har ju tjatat om det här försvarsbeslutet 25 till ledare då. Ja, precis. Ja, jag så till och med dela ut något till någon av er också. Sådär, så. Ja, precis. Mm. Ja, 1925 skars grovt sett halva Försvarsmakten ner. Tanken var eh, att ifall ett nytt storkrig skulle komma igång skulle vi få god förvarning. Känns det igen alltså? Och, och den här upprustningen som skedde, vilka tjänar på den då tror du? Ja, du ja, kan man fråga sig. Det var det svenska folket såklart. Ja, det var det. Ja, mm. det, det gick så långt, man fick upp det där som att man så alltså, här insamling också. Och, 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 och köpt pansarskepp och grejer. Mm. Yeah, med tuffa namn på sig, manligheten, <rätts> dristigheten och så vidare. Så uh. Seriöst? Ja, manligheten och dristigheten. <rätts> ja, men du hör ju liksom. <rätts> ja, jag har jag inte hört det tidigare. Ja. ja, men alltså jag har en hel Bibba med sådana här försvarsbeslut. Och det är med... Det är lika underhållande hela tiden när man läser den där. Det finns bara en människa i hela världen som gör det. <laughs> ja, eh, ja, ja. NMT-cirkeln. NM, NMT Helge Ljung, Karl Rappe och eh, C.A. Ehrensvärd såg Sovjetunionens snabbt tilltagande militära styrka i kontrast mot svensk nedrustning och, och de förkunnade att Sverige stod inför ett ödesmättat vägval. Antingen kunde Sverige fortsätta som vanligt förlita sig på FNs föregångare förbund och driva en isolationistisk neutralitetspolitik, eller så kunde Sverige sträva efter att utnyttja sitt strategisk, strategiskt gynnsamma läge och förbereda en insats för att stötta Finland vid ett angrepp från Sovjet. där till underströk gruppen eh, behovet av en modern försvarsmakt med ett riktigt flygvapen och pansarförband. I, idag står vi inför ett lika viktigt vägval. Själva storyn kring det här, hur det var och vad som blev och, och så vidare där med eh, ja, finansieringen av Adolf Hitler och Hitlerprojektet mm. och, och hela det, det kan ni till stora delar själva. Så vi kan inte vika ut i det här för det här, då kan vi vika hur långt som helst. Alltså. Mm. Ja, då, då ja, kan det ja. bli långt. <laughs> ja, och, och ja, antingen fortsätter alltså Sverige på, och, på den här inslagna vägen och, och, och så vidare. Eller så, ja. Man Då utformas försvaret främst för det egna territoriet och vi anskaffar fåtal dyra plattformar som tar en stor del av materielbudgeten. Nya korvetter, stridsfartyg och nya ubåtar. Försvarsanslagen ökar men de nytillkomna medlen äts upp av gamla försyndelser och politiskt drivna förhandsetableringar i San jantelags anda distribueras pengarna så alla vapengrenar får något. Och, och det där är ju liksom det, det är ju som ett jättelarvigt alltså. Ja, det jätte det jätte jättelarvigt. Det låter ju som räntekostnader. Mm. Ja. Det är värt att nämna att det är materiel som ett värde på 30 miljarder som Ukraina fått och inte kan ersättas med 30 nya miljarder. Exempelvis fick Ukraina 50 stridsfordon 90. Ska man ersätta dem med nya stridsfordon idag så är kostnaden två till tre gånger så hög och, och det är flera års ledtid på det här. Alltså. Och, och det gör att 30 miljarder som försvarsbudgeten ökar, ökade mellan 23 och 24 nästan helt upp av biståndet till Ukraina utan att Försvarsmakten ens har återställt till samma förmåga. Ja, sagt, för... men... Låt det låter det Ja men inte bara ju det. Jag tycker det... Jag, tycker ju... jag tycker det är jättekonstigt att man inte jag har kunnat räkna ut jag Tycker inte det är det konstigt? Mm. Mm. kanske Men det skulle kunna vara så också att man, man faktiskt har kunnat räkna ut det och gör så här ändå av en annan anledning som man inte talar om. Ja. Ja. Du ja. tänker så ja. Mm. Ja. Det men låter vi... faktiskt mer troligt än vi... det Det är ju trots allt den nettoeffekten vi står inför i det här. Det är det. Ja. Inför det är en bra regel, om man undrar hur någon har tänkt så kan man alltid titta hur det blev. Ja, så är det precis. Inför världskriget stod Sverige helt fel för den tid som kom. De nya förhandsetableringarna i det förra försvarsbeslutet har också sänkt Försvarsmaktens uppbyggnad. Vissa av dem var motiverade, uppsala Arvidsjö och Älvsborg. Andra var det en politisk kohandel. Det är så illa att Försvarsmakten skriver i sin sitt budgetunderlag att myndigheten vill därmed särskilt undersöka att politiska styrningar kring myndighetens grundorganisation riskerar att leda till fördynningar och suboptimering. Det är byråkrati svenska för skärper nu. Ja. ja, man kanske ska bli konsulter då. Kan vi inte ta in ett konsultförsvar? Konsult Ah, då. Var... Ah. Antingen fortsätter Sverige så på den här vägen och tar vi upp försvaret i en ny riktning. Det betyder i så fall att vi har tydligt avstamp i det nya säkerhetspolitiska läget och framförallt i Nato-medlemskapet. Vi utformar, Sverige, utformar försvarsmakten för att vara relevant i en kontext bredare än den nationella. Hur håller vi hotet så långt borta som möjligt? Hur stödjer vi Finland och Baltikum och hur samarbetar vi med stormakter vi är allierade med? Det blir nyckelfrågor som vi då måste besvara. Dessutom måste lärdomarna från kriget i Ukraina internaliseras. Ja, det finns inga fristäder i det moderna kriget. Eh, sensorerna kan se i princip allt och hela det svenska territoriet är ja, inom vapenrekord för samma bombkampanjer som Ukraina utsätts för. Kvalitet krav, men vi behöver också kvantitet. Ukraina kommer under 2024 att producera mellan en och två miljoner enkla drönare till exempel. I synnerhet behöver vi stärka luftförsvaret för att skydda svenska städer och infrastruktur. Vi måste också förbättra vår förmåga att slå mot en motståndare, framförallt med robotar och drönare. Inför världskriget stod Sverige helt felrustat. Alltså. Oh. Och, och när båda världskrigen var över var det svenska försvaret är äntligen De på den nivå ja, som det borde varit från början. Ska vi inte göra om samma misstag, att alltid vara sämst på, eller sämst på att vara bäst, men sämst rustade när det behövs som mest. Då? Så är det klokt att öka tempot nu, ledtiderna är sådana, och att det redan är ja, för sent, eller sent i alla fall, att dra igång. Det är inte ödesbestämt att Sverige återigen ska göra en strategisk miss inför den stormande omvärlden. Men tiden håller på att rinna ut. Antingen eller. Det är upp till oss. Ja, det är upp till oss. Det måste den svenska befolkningen mm. faktiskt. Sista kan jag hålla med. Och det, nu är det faktiskt i det läget så här. Det kanske är bättre att eh, ta skeden i vacker hand mm. och, och, och sjunga en stilla sång istället. Att nu, ska vara, nu ska vi vara snälla. Ja, men problemet är ju det varför är de sura på oss då? Mm, just det. Mm. Och svaret då, det svenska svaret, är, det är för att Putin är galen. Ja, det är ju det. Ja. Det är ju det alltså. Så det är ju inte läge att, att försöka att prata med folk, för där äh. står de. Och mm. där är det är inte så rörligt när man har den ja. inställningen. Är... Och, och det här måste ju blåsas upp naturligtvis. Och i samt... eller, Parallellt med det så eh, går ekonomin allt sämre överallt. Det är ju också konstigt. Att det går samtidigt. Ja, eller hur. Ja. Och, och det ena följer av det andra skulle man kunna säga. Det här krigshotet, eh, det här kriget skulle då dölja men det verkar gå smått med det. Folk börjar vakna, folk tänker till. Folk undrar egentligen vad är det här för någonting? Och... Men det måste bli värre och, och det måste bli mycket värre för att så kunna bli bättre faktiskt. Ligger du sömlös om nätterna och oroar dig för att du ska få pengarna att räcka till? Det är du långt från ensam om det är dagens PS. Va? En ny internationell studie från Survey Monkey visar att hälften av världens vuxna är stressade över ekonomin. Är inte det konstigt? att halva... Ja, i ett system som på mekanisk grund gör allt färre allt rikare för att allt fler blir allt fattigare. Jo det är mm. Mm. Ja, ja. En, betydande en betydande andel anser också att de har sämre ställt än tidigare generationer och oroar sig för sina barns framtid. I länder som USA, Australien, Spanien och Mexiko är hela 70 procent av alla vuxna oroade för ekonomin. I Storbritannien, Tyskland, och Frankrike, Schweiz och Singapore ligger andelen oroliga vuxna mellan 50 och 63 procent. Trots att medelklassen traditionellt anses ha det ekonomiskt bekvämt håller sig en majoritet av dem enligt egen utsag och flytande från lön till lön bara. Det innebär med andra ord att en alarmerande andel hushåll i världen saknar besparingar till oförutsedda kostnader. Eh, ja, största oron kommer, föga för förvånande, från inflationen och, och de höga räntorna i många län, av världens länder. Inflationen, ja. Inflation är alltså inflöde av betalningsmedel och de oroar sig för brist på pengar och de tycker inflationen är ett problem. De kanske inte förstår inflation som jag förstår inflation. Nej, nej. Många vuxna oroar sig för pensioner alltså. Och, och där hälften av de här globalt ligger efter med pensionssparandet. Ja men det är ju skuldsedlar pensionssparandet. Det är ju det. Mm. Med en räntekostnad? Ja, det där ja. ja. Jag vet, vad, vad, åh, vad ska jag säga? Men jag vet Den inte. Det ska säga. Igen alltså. Det här gäller fan inte bara Sverige, det gäller hela världen. Jag har sagt det förut. Det är helt jävla makalöst att bygga ett system som snurrar runt ekonomi som kontrolleras av pengar. Och ingen människa i stort sett kan tala om hur dessa jävla pengar skapas eller sätts i cirkulation. Ja, det är helt makalöst att ja, det är konstigt. Sjukvårdsräkningar bidrar också betydligt till ekonomisk stress hos många vuxna i vissa länder. Ja, och priserna pressar på där och den globala ekonomiska tillväxten saktar in. Det verkar precis som pengarna har ett flöde på något mystiskt. Det är lite som den här mystiska säcken. Ni vet. Precis, ja, mystic, el, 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 ja. ja men precis. Det är alltid de här mystiska säckarna som kommer överallt. Mm. Och det är, I dem kan man säga så här. att I dem finns det påsar. <laughs> så ja. <laughs> så är det faktiskt. <laughs> det hade varit i säcken innan det kom i påsar. Så. Ja, ja. ja. ja, ja. Men sen, jag vet ja. inte de skriver så här. Sjuk sjukvårdsräkningar bidrar också betydligt till ekonomisk stress. Ja, men jo, det kan jag tänka mig så. Men fan vet om inte sjukdomen är mer stressande än räkningarna. Det? Eller? Det Men vi på vad det är för sjukdom. Nä, men du vet, det problemet är att det, när man börjar med att oroa sig den andra, går det inte att oroa sig nog. Måste ha en buffert liksom? Ja. Ja, men för ett tag sen... Hade du 10 000 över så, där, så klarar du ju ofta. Eh, de flesta måste ju liksom, känna att de är inte är trygga om de inte har en jättehög med pengar. Mm. Mm. Och den där högen tenderar bara, behovet av den där högen tenderar bara att växa. Liksom. Mm. Mm. Och Det skiljer, för jag, jag hade samma taktik då när man, innan man fattade och, och, mm. och Naturligtvis En grundsumma, så som vi kände. Men... Problemet för mig var att den, den ökade aldrig. Nej. <laughs> Nej. De flesta eller, utvecklade länder har dock lyckats undvika de recessioner som eh, ja, förutsades på grund av hög inflation och räntehöjningar. Och, och, ja, jag menar, det är klart att om nu folk lever i villfall, så om de, vad det här är för någonting och det här fungerar, ja, då är det klart att oron mm. blir jättestor alltså. Ja. Givetvis. Det är bara så. De här, ja. så att säga, sprid, de här skuldhandlingarna som finns bokförda som tillgångar i bankernas balansräkningar som har skapat det allmänna betalningsmedlet, de måste realiseras förr eller senare. Ja. Det är och, och det tillväxtkrav som de reser, ja. alltså den räntekostnadstillväxten alltså, det, det går inte på en ändlig planet, så man kan ju börja där då och, och sen kan man plocka och, ner det här. Det går liksom inte bara ha finansiell ekonomi, vi måste ha produktiv. Och man kan säga så här, den realekonomiska värdeförädlingen, den kan inte på långa vägar möta kraven från den finansiella delens tillväxt eller storlek, eller hur mycket mm. räntekostnad alltså den drar med sig. Och det går inte att äta vare sig skuld eller pengar. Nej, det gör ju inte det. Trots, Och äta måste vi. trots detta fortsätter konsumenterna att pressas hårt av prisökningar vilket bidrar till en dyster syn på ekonomin säger Survey Monkeys VD Erik Jonsson till CNBC. Svenskt, svensk klingar. Ja, oh, det var mm. hemskt på svensk direkt, <laughs> ja. Ove Norberg han, han tycker att men bankernas pengar styr inte den ekonomi som kontrollerar politiken. Napp. Nä, nä, det är jag det. Nej, det gör inte det. Det vet du ju. Så, oh. Ja, och, och sen börjar liksom cirkusen här. Aha. Va? Bild av antijudiskt Malmö sprids i Israel. Vad konstigt. Vi är såklart oroliga. Det handlar om eh, Israel, det handlar om Eurovision, det handlar om situationen i Mellanöstern. Helt Plötsligt så seglar Sverige upp i blickfånget i de här sammanhangen. Via Eurovision, fan vad passande faktiskt. Ja, tänk vad konstigt. <laughs> ja, faktiskt. Ja. Eh, ja, Tv-teamets fotograf rör sig runt och i tåget, eh, ja, vad ska man säga egentligen? Filmar palestinska flaggor. och demonstranter med skyltar och målade budskap på sina kroppar efter en dryg halvtimme. händer något. Teamet har blivit identifierat som israeliskt och nu stannar flera demonstrationsdeltagare upp och konfronteras. Det verkar ju helt riggat det här. gott ja. Tycker <laughs> faktiskt, Ja, jag gör faktiskt det. De ja. men... nej, nej, nej. <laughs> nej. När de journalisterna blir identifierade som israeler blir det stökigt i demonstrationståget. Flera deltagare går fram för att argumentera och vifta med flaggor. tv tim står kvar och, och fortsätter att filma. Efteråt förklarar de det backligt med att de blev igenkända. Ja, Det är ju jättemärkligt. alltså. På andra sidan jorden nästan. Nej. Men, men några sticker fram palestinska flaggor alltså, och, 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 framför journalisterna. och ja. Och det är ju märkligt. Alltså. En man står på avstånd och mimar ordet Israel och gestikulerar avfärdande med händerna. Demonstrationens arrangörer försöker förmå deltagarna att lämna journalisterna i fred och fortsätta framåt. Tillsammans med poliser som skyndar till bestämma sig för att avbryta filmandet. På vägen därifrån konstaterar en av teams journalister att vi befinner oss på ett tåg i full hastighet och på väg rakt in i en tegelvägg. Han vill inte förklara närmare vad han menar. Jag tror det är mer kakel om man ska vara Ja men okej okay då. Ja, ja men det är en smart alltså. Med tegel. Om man ska tugga tegel eller kakel kanske. <laughs> ja jag vet inte. Jag är inte förvånad. Jag hoppas på att, möta att något annat än det vi varnas för på förhand, men så blev det inte, säger journalisten Ohad Hemo när han och kollegorna dragit sig tillbaka till ett café innan journalisten Ohad Hemo från israeliska Channel 12, då, eller 12, åkte till Malmö hade hade farhågor om att mötas antisemitism och antijudiska åsikter. Han menar att farhågorna besannades. Han och hans kollegor från kommersiella Channel är i Malmö för att under två dagar intervjua den judiska församlingen, en polischef och en imam och, och besöka olika platser. Enligt journalisterna har det inträffat flera incidenter under deras besök. Det ska ha handlat om hot från en man som hörde teamet prata hebreiska utanför arenan i Hylli. och om att flera personer konfronterade teamet när de besökte torghandeln på Möllevångstorget då de förstod vilket land de kom ifrån. Ja, jag vet inte, det tycker känns som det är jätteriggat det här. Men... Ja, det kanske det inte är. Ja. Polisen i Malmö känner till incidenten vid demonstrationståget men varken den eller någon annan händelserna som tv-teamet berättar om har resulterat i någon polisanmälan. Och den till 11 maj är det ju, som sagt revisionsfest i Malmö. Läget är spänt. Mm -hmm. Redan tidigt kom krav från bland annat artister i Sverige och Finland att utesluta Israel från tävlingen på grund av attackerna mot Gaza. Men Israel Fick vara med och Edens, äh, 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 Eden Golanes, vilket jag hörde, äh, valnamn, liksom. Hurricane kommer att framföras. Ja, äh, ja. Helt enkelt. När DN pratar med de israeliska journalisterna som besöker Malmö berättar de att de upprörs över vissa skyltar och ramser i demonstrationen. Eh, till exempel uppmaningar om intifada-revolution. Nu, nu planerar flera grupper omfattande demonstrationer under veckan. Bland annat den dag Israel kvalar under, och under finaldagen. Eh, ett 70-tal. Vet de redan att de går till final då? Verkar så. <laughs> Helt otippat alltså. Mm. Ja. Jag skulle säga att... Ja. Jag skulle bli om de inte vann. Alltså. Mm. Ja, trots att de inte ligger i Europa. Nej, precis. Ett 70-tal israeliska fans väntas komma till stan i maj. Det berättar en journalist som volontärarbetar som skribent för den israeliska sajten Euromix som publicerar nyheter om Eurovision. Hon planerar att åka till Malmö och vill inte ha med sitt namn i artikeln för att undvika onödig uppmärksamhet och hot. Vi är såklart oroliga. Några av oss planerar att bo utanför Malmö i Köpenhamn och, eller andra städer nära Malmö. Orsaken till det är säkerhetsfrågan. Jag hoppas bara att vi är lika många som åker hem, som åker till Malmö. Det osar ju liksom katt om det här. Alltså. Ja, det var just oro gällande säkerheten för den israeliska delegationen och, och besökare som fick hade och hem och hans kollegor på Channel 12 att åka till Sverige. Vi åkte hit från en bild av Malmö, säger han. Vissa av de saker vi hörde i demonstrationen är radikala och extrema. och Det är sånt som vi inte hör ens när vi jobbar på Västbanken. och Igår på Möllevångstorget fick vi höra väldigt antisemitiska uttalanden. Saker vi inte hör hemma helt enkelt. Varför hör ni inte det? Det är ingen som säger sånt. Gör man så blir det konsekvenser. ja Yttrandefrihet är tydligen ingenting då. Nej det verkar ju inte vara så. Men å andra sidan så säger ju Benjamin Netanyahu uttryckligen då att i den djupa staten har aldrig ja. Israel, Israel bestämt. Nej, mm. ja, det säger han inte, men i Israel har alltid den djupa staten bestämt. Det har aldrig funnits någon demokrati, det har bara nej. funnits den djupa staten. Ja. Och ja, det tror fan de konstruerar <laughs> landet för att kontrollera naturresursflödet. Ja. Mm. Enligt Times of Israel utfärdade Israels nationella säkerhetsråd nyligen rekommendationer för de israeler som planerade att åka till Eurovision. Artikeln konstaterar att staden har en stor muslimsk befolkning och citerar rekommendationerna där det står att staden är ett ogästvänligt område för israeler. Och de här alla ogästvänliga, de här ovänliga då, är ju faktiskt importerade hit av Sverige själva. Det kanske man ska tänka på. Det handlar ju om precis som i USA där när då Antifa och Black lives matter och de här ska stöka till det. Så, så är det ju även tänkt att det ska bli här då. Mm. Ja. Och, och, mm. ja, men då har vi tagit till ja. lite. Vi har, vi har ju skrivit på ett papper där. Eller, I alla fall har, har försvarsministern gjort det. Och, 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 ja. mm. Ett sådant DCA-avtal. Mm. Och nu är vi med NATO också så det gör ju saken ännu bättre. Nu är vi helt säkra, så både hängslen ja. och livrem alltså. Så är det. Mm. Den, som och ja, den som reser hit då bör inte visa upp sin sionism. Man ska inte gå runt med små israeliska flaggor och, och, och man kan prata hebreiska med varandra, men, om man men man behöver inte skrika till vänner och familj på andra sidan gatan. Under de senaste veckorna har bilder på regelbundna demonstrationer i Malmö stad till stöd för befolkningen i Gaza prutit israeliska tidningssidor. I den stora nationella gratistidningen Israel Hayom var vars ägare står nära premiärministern Netanyahu, beskrivs Malmö som en stad med en fjärdedel muslimska invånare, varav många är pro-Palestina. Och Jag vet inte vad man ska säga egentligen... Eh, i det ja, här. Man kan väl säga att det stämmer nog? Ja, det kan jag säkert stämma. Tänk att det blev så. Ja, tänk att det blev så. Och mm. ja, tänk att det blev, mm. ja. blev Eurovision-final där. Ja, precis. Just där ja. Mm. Just det var konstigt. Ja. Där. Jättekonstigt. Ja, det var konstigt. Ja. Absolut. Och, och, men Israels ambassadör i Sverige, <laughs> Steve Nevo Kulman. Ett uttalat ABBA-fan alltså. Mm, tänka sig. Ja just konstigt. Ja toppen. Alltså. Ja. Han berättar att Eurovision är omhuldat i Israel men att årets tävling är speciell. För vissa är det långt ifrån en självklarhet att fästa efter terrorrådet efter den 7 oktober. För andra är det tvärtom. I år är det extra viktigt att vara med och representera landet och visa enighet. Men, men jag vet inte, det är ju liksom lite samma sak där. Det är väldigt oenigt i Israel. Eller enighet för oenighet. Ja. ja men de menar, alltså det är polarisering, det är inte enighet, det är polarisering. Ja. Det är inte samma ja. sak. Jag vet inte och, och, och man slår ju på här så mycket man kan alltså. Det, det är ju bara det. Ja, för journalisten på Euromix är säkerhetsfrågan väldigt påtaglig i diskussionerna inför resan till Malmö. Hon berättar att hon litar på den israeliska säkerhetsapparaten och svenska myndigheterna. Och, och det kan man ju säga, så lita på svenska myndigheter, det ska man kanske vara lite försiktig med. Och Speciellt om man inte har förstått till varom bättre än så här. Alltså. Ja. Men att hon och andra som planerar att åka till Malmö för att stötta Israels bidrag vidtar yttre, man vidtar alltså extra säkerhetsåtgärder. Då. Eh, mina vänner är oroliga för mig jag försöker lugna ner dem, men jag känner mig orolig själv. Jag har såklart funderat på att stanna hemma, men jag känner samtidigt att det är extra viktigt att åka i år för att visa stöd för Israel. Och, och det är Eurovision i Sverige, det vill jag inte missa. Nej, vem vill missa det? Ja. <laughs> det gäller fan att prioritera här i livet. Ja. Mm. Ja. Herr Levander skriver med och är väldigt populärt i Israel. Mm. Ja, djupa staten då? Då är det väl bara och tacos som fattas alltså. Påminner om ett annat, lär jag tänker. sig. Ja, mm. i mångt och mycket. Till exempel det där med skuldavskrivning i konkurs. Det var inte de heller. Nej, tänk vad Nej. Också mm. Ja, ja, ja. I like Jag tror det går lite snett med det i Danmark också faktiskt. I Dan Dan Danmark är ju också där. Ja. President Trump, eh, ja. Han tycker att Joe Biden ska drogtestas innan Det mm. Jo med. inte bara han. Hela jävla Lika. Hela jävla lika. Ja, ja jävla lika. precis. Alltså. Mm. Men som... <laughs> han var ju ledare, han var president i en klubb. Det är många år sedan nu så han, han råkade i lite klammeri där med rättvisan Han fick krypa in och han sa det enda positiva med den vistelsen det var mitt eh, drogtest. <laughs> <laughs> Okej. <Okay. laughs> ah, ja, ah, ja. Ja. Ah, ja då, då bräcker jag det lättare med en Sundsvallare liksom. Och ja, så, nu har man alltså en man som är dömd till rättspsykiatrisk vård och han var två tillfällen då eh, chattade och bestämt träff med en 14-årig flicka då liksom. och, och där dök Dumpen upp och, och ja, vad ska man säga alltså. Vad man säga. Ja. Det är, bara, det är bara i Sundsvall det där händer, sånt där händer. Alltså det är bara det liksom. Nej, jag tror tyvärr inte det. Är... Nej, det är ju det. Är, det, är det. Jag tror inte heller. Men det är däremot nej, nej, därifrån nej. vi får höra om det. Oh. Om någon mm. konstig anledning. Ja. Mm. Mm. Oh. Men det är för nog fan lika illa på många ställen. Ja. Oh. Typ. I landet. Ja, men sådär. Mm. Och eh, sen kom det en japansk jagare seglande förbi i flödet där. och, och... Det var till och med i Pearl Harbor då. Det här är ju långt senare. Alltså, så, så det... Ja, det får vi men, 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 ja, ja, precis. Ja. Men, men i alla fall så, så det var ju något visst med de här ä, luftvärnet på de här ä, japanska krigsfartygen som var udda alltså. Det det Prestandan stämde mera överens med en annan pjäs tillverkad någon annanstans. Mm. Ja, I Karlskog. Ja, ja, I Karlskoga som, som, Japan. ja. Ja, som japanerna enligt avtal inte fick lov att ha. Ah. Ja, det där var ju märkligt alltså. Mm. Ja. Och så kom det, kom det en bild på Aiwa i, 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 i förfarten, sådär förfarten. Det var inte och, första gången hon, och, hon Nej, hon dyker alltid upp nej. faktiskt. 40 cm, 40,6 cm artilleri de stora tornen där. Och, och, och de, de väger ett par ton den där ja, granaterna. Granaten eh, väger ett par ton alltså? Ja, 1800 kg tror jag och, Det beror ju på vad det är för de finns ju här nu, Men nu visar jo, det sig att, men... att man, man hade ju faktiskt också så här, eh, ammunition alltså som kunde innehålla kärnladdningar. Det är en sån här lite udda pryl alltså. För, för det vill ju till att den inte är armerad när den liksom drar iväg. I den, det skedet den ska helst då, eh, ja, man, man kan väl säga så här någonstans, efter, efter, gärna efter bantoppen skulle jag vilja säga. Mm. För, för alltså banan är ju, nu är undergradsbana på, på en sån här då. då. Och, och, när den här någonstans då, när den väntar, ah, liksom. Där, där, där kan man väl tänka sig. Om du skjuter fyra mil och så säger jag att du har på låt säga två eller två och en halv. Ja, okay. ah, Det ah. det, okay. ah. det borde vara så. Ah. Borde vara så ah. Ah. Men, men å andra sidan så har man ju ingen idé att slå ner kärnladdningar i marken utan de ska ju smälla ovanför. Det blir ju liksom lite bökigt det där med tryckvågor och sådana där grejer ändå. Mm. Det haltar lite, det har jag aldrig sett det där förut att man kunde göra det. Oh, oh, mm. oh, oh. Otroligt märkligt alltså. Ja, som sagt, kan de bara, sett... bara dra iväg den fyra mil, så hur långt sträcker sig chockvågen? Ja och emp pulserna, -pulserna ja, De ja, lär in... ju inte hinna flytta på sig sådär guldfot. Nej det är nästan ännu sorgligare än de här Enola Gay gör det här. Alltså. Mm, exakt mm, ja, mm, det är mm. ju samma problematik. Nej, att, att inte ens det här duken på flygplanet som den var gjord av. För det var ju ett skelett med flygplansduk i princip. Alltså. Mm. Nej, men, nej men inte riktigt men ja, folie nästan alltså. Ja. Okay. Men det klarar sig jävligt förvånansvärt bra i de där sammanhangen alltså som är tryckvågor och allting. Mer stabila än man kunde tro. Ja, precis. Alltså. Det, var, det var, kanske SKFK-lag eller vad det är. Ja, ingenjörstekniskt. Ja, de var driftsäkra. Ja. ja, det är lite märkligt faktiskt. Och ja, det här med att med, och, och liksom ge pengar till Ukraina, det går inte så bra i kongressen faktiskt. Nej. Nej. nej, och det, visade, det var någon som har skrivit i kommentaren där. Det finns tydligen en som sitter i kongressen, någon, någon dam där som är från Ukraina. Från Ukraina ja, precis, ja. Oh, hon var inte mm. heller så pigg på att skicka med pengar lite. Nej. Vad ja, jag förstår. Ja. Så, ja. Det, det är lite sådär, här Ödlund som... Ja, vi kan, ja, stämmer, vi kan inte men... hålla på med de här ändlösa krigen. Alltså. Nej. Ja. nej, det verkar ju så. Det kan vi fan inte. Mm. Det är för jävla dumheter? Alla dessa jävla militärromantiker alltså. Ja. Fan, de skulle först utifrån. Sen kommer något riktigt bra. Det kommer flera stycken bra nu. Det, här. det är ojsan skojsan som är i mm. farten här och, och, och mm. det, det får man nästan... Han tar Ja, det här är inte dumt. Men det, här, det här kan man ju ta lite andra vinklar på. Återigen, så, ungefär som i det här med könsbyteslagarna så kommer det gå att använda på andra sätt. som in, in, man inte talar om det för då skulle folk helt plötsligt byta eh, finans, mm. finansekonomiskt beteende. Hade ja, de talat om den verkliga anledningen ja, till att ja. de vill ha det de vill ha så hade ja. det varit ja. Ja, ja, ja. Mm. Ja. ja, Men vad är detta då Monne? Hemlig avlyssning även för småbrott. Gårdagens lagförslag om ännu mer avlyssning av människor som inte är misstänkta för brott passerar utan ståhej. Så avtropad är journalistiken att det inte ens blir rubriker om att väga in väga hypoteser om stöld blir tillräckligt för att staten ska få tränga in i undersåtarnas privatliv. och ja, Undersåtarnas drar han ju till då också. Eh, vissa verktygen... Likt, ja, Vissa verktygen som för några år sedan endast fick användas för att stoppa terrorister gäller sedan i höstas även om kriminella gängens grova härningar och kommer om några månader dessutom omfattas ett antal brott med minimum sex månaders fängelse på straffskalan. Eh, här går det undan. För att förstå vidden av propositionen måste vi först, först sätta oss närmare in i vad, godis handla, vad detta polisiära godis handlar om. Preventiva tvångsmedel. Ja, det är så det heter på vår tids svenska tillstånd till husisar och husrannsakan och hemlig buggning av datorer och rum och avlyssning av telefoner och allt vad det är. Verktyg som får användas även då konkreta misstankar om kriminalitet saknas. Alla möjliga brott ska från och med den första september kunna bli föremål för inhämtning av vissa uppgifter om elektronisk kommunikation, exempelvis vilka personer som kontaktar varandra. Eh, alltså geofencing där. Alltså. Mm. Ge geospatial data och så där. Ja, Och... Eh, Stöld, bedrägeri, i bokföringsbrott, skattebrott, olovlig förflyttning av punktskattepliktiga varor, bidragsbrott, penningtvätt och marknadsmanipulation. Den som är van att läsa propositionen märker att regeringen har fått kämpa ordentligt för att få ihop en argumentation om varför så här långtgående möjligheter ska kunna omfatta även småtjuvar. Jag och, och, att, tror att jag ska säga det först som sist här nu istället då. Att, eh, tänk så här istället om vi har en genomkorrumperad statsapparat. Mm. Mm. Och, och, och Det måste redas ut alltså. Det måste och, och, tro, och tro att man ska ly ha, ha lyckats städa allting på en gång. Nej, ska man inte tro. det ska man inte tro. Och Nej, ska... när det här förvaltningsbudet kommer då? Eller om när, ja, när det kommer då? Så är det ju så att då kommer det ju komma en massa människor som kommer börja städa men då är det för sent. Då är det för sent ja. Mm. Och är det inte för sent då så har de som tänker städa upp det här gjort ett jävla dåligt grundarbete. Mm. Precis alltså. Men det tror de Det påpekas något förläget att EU-domstolen uttalat att brottets allvar är av grundläggande betydelse vid bedömningen om det är proportionerligt att utvidga hemlig avlyssning och buggning. Men jag tror inte egentligen de kan... Det är nog mer för formens skull därför att de måste rimligtvis känna till Sveriges roll inom underrättelsetjänstkollektivet och i allmänhet och kanske inom telekom infrastrukturfrågor i synnerhet. Rimligtvis mm. ja. ja. Mm. Och, och Ja. Eh, endast intresset att bekämpa grov brottslighet kan motivera det här. Då tr trumpetar justitiedepartementet ädelt. Det eh, gör han sig lite lustig över då alltså. Ja, och, och tror inte ett ögonblick på vad det här är för någonting. Alltså. Tyvärr finns det dock ingen definition av vad grov brottslighet handlar om och regeringen har därför landat i att gärningar som kan antas överstiga fängelse i tre månader är tillräckligt för att utredningsintressen ska trumfa den misstänktes integritet. Ja, ni läste rätt. Ribban är så lågt lagd att det räcker med ett antagande om fyra månader på kåken för att det tunga arteriet ska kunna plockas fram och rätten till privatliv samtidigt på väg halvvägs ut genom fönstret. Det går att ana att regeringen tycker att det är lite besvärande att ett så här radikalt förslag även kan täcka diverse strunt. I propositionen försäkras nämligen att straffvärdet i det enskilda fallet i regel kan förväntas överstiga minimistraffet eh, eftersom förslaget tar sikte på den grova brottsligheten. Smaka på orden i regel kan förväntas tar sikte. Ja, det, det är löst hållet, det är det ju. Ja. <laughs> ja. Över, översatt, ja, översatt från kansliprosa betyder detta att verktyget kan gå att använda mot allt möjligt. Ja, det kan man väl säga. Remissinstanserna har förstått, förstå, förstått sprattlat, protesterat. JO, hovrätten för västra Sverige, och alla de haft invändningar. Ja. Det framhåller bland annat försynt att det är tveksamt om den brottslighet som förslaget har sikt på verkligen är av den samhällsfarliga karaktär som lagen bör användas till. Dessutom varnas det för att bestämmelserna är så vaga att de kan komma tillämpas i större utsträckning av vad avsett. Då. Marknadsmanipulation söker Stockholms tingsrätt. Ja, ägnar sig brottslighet organiserade verkligen åt sånt? Ja, det kan man faktiskt säga att den gör. Det kan man vara helt säker. På. Ja, det ja, ja. det beror lite vad det är man säger som organiserar brottslighet. Ja, precis det, det, ja, det ja, svarar regeringen, för, för det har ekobrottsmyndigheten sagt och, och förresten har polisen krävt att de får de här verktygen. Och, och det ska man väl kanske tänka på i det här då, den andra sidan på det här. Hon var riksåklagare, den nuvarande rikspolischefen. Mm. Mm. Så, skulle inte hon vara medveten om alla de här grejerna? Mm. Vem... Den gamla goda tiden så <laughs> men nu är det en ny tid. Ja precis men, men om vi säger så att Petra Lund borde ju känna till det och det är hon som önskar sig Hon har inte sagt nej. Det är hon som vill ha det här. Varför vill hon ha det där? För vad är det hon ska jaga för något? Hon ska införa polisstaten och sätta åt oss allihop. Ah, precis. Eller är det så att hon, ja, det... om man ska komma åt den djupa staten, om mm. man behöver det här. Ah, ja, visst. Och det är lite lustigt för jag vet från 7-8 år sedan sådär då var ja, ja, inte bara jag utan då höll vi på mycket och peka på liksom man ser ju det blir en mer och mer repressiv stat. Ja. Och nu är vi åt det men det var ju fan bättre än vad jag trodde. Ja <laughs> ja. ja, men så alltså. Faktiskt. Ja. Men, men det, det är väl bilden som framträder här nu att det blir mer och mer polisstat över Sverige eller? Ja, ja visst. Mm. Ja. Och de flesta förstår inte varför det måste till. Nej. Det måste och jag är det. ingen polisstatsanhängare, men vad fan ska han göra när det har gått för långt? Jag är ingen militäranhängare heller, men fan om inte militären kommer i det här. För det måste de göra. Ja. Det är ju som det är bara. Mm. Ja. Ja, de snuten Alltså kräver att få de här verktygen, eller polismyndigheten ska vi säga. Ja, det fanns en tid då nya paragrafer tillkom med bättre argument än att polismyndigheten ville ha dem. Men, men så ser inte vår epok ut. I vår tid har polisen och polit politiken ett gemensamt intresse av att hela tiden utöka statens territorium. Och, och Det kan man väl säga är, är nödvändigt eftersom staten har delat säng med företagsintressen under evärdliga hela tider. Tid. Ja, staten har hela tiden varit kontrollerad av samma företagsintressen. Staten har växt fram ur företagsstrukturen. Och, och man, om man säger så här, om det var liksom en allmän kännedom att familjen Wallenberg skötte utrikespolitiken under andra världskriget. Mm. Mm. Och, och vi behöver väl inte säga vem som var utrikesminister 1917. Men han hette också... Jo, ja. Vi behöver väl inte berätta vad han hette som följde med på NATO-mötet i Finland. Äh. Det var samma namn igen. Ja. Men det är konstigt alltså. Myndigheten kan skylla bristande resultat på avsaknad av verktyg. Regeringen behöver visa handlingskraft. Det är drag under galoscherna i vår tids lagstiftning, skriver Ojsan skojsan. Och, och det är väl värt att tänka på alltså. Mm. Drag under galoscherna, var inte de, men vad heter de? Bert Karlsson och Wachtmeister. Ja, ja, visst. Det. Ny demokrati. Ja, visst, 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 visst. Fick han in det Ja. ja. Och stora avgiftshöjningar väntar många av landets Elkund Conny, det är inte fantastiskt? Nej, inte många av dem, utan vänta landets Ja, <laughs> Rätt av bara. <laughs> sen står det ju då, vänta många av landets alla miljoner. Ja. rubriken, det är ah, ah. <laughs> <Pinta>. Ja. Pynta! <laughs> ja. Ja. ja, det är fan alltså. Det är det ju... Ja. Det kostar inte det? ja, det orkar det det, det inte ja. Molnjätten AVS planerar sig upp hundratals och, och eh, jag ställer bara retoriskt frågan. Då, finns alla anställda ens på riktigt? Där? Man kan ju däremot konstatera att först så sparkar Ericsson en massa folk och sen kommer AVS. Mm. Och de hänger ju ihop lite grann. Ericsson, lite grann. Och... grann lite grann. Ja, ja. Lite grann. ja, ja. ja. Och Amazon har kanske fångat upp och sugit upp allt vad som går på molnmarknaden. av inbromsningen på tillväxten av molntjänster. Eh, nja, jag skulle väl ja. säga att det, eh, man får hålla sig till det som är liksom grundläggande i de här sammanhangen. Man får titta på de här förstrukturerna. Man, va, hur sitter de ihop? Vad har de gjort för någonting egentligen? Mm. Ja, mm. och man kan inte liksom bortse från den monetära biten? Det nej, det. Nej, kan nej, det. nej, nej, nej. Då hamnar man snett. Mm. Och, och Amazon har ju väl en, som någon, någon server stående i Sverige? Om jag inte har någon liten har jag hört. Ja precis. Bokar mm. någon grå någonstans långt bort. Ja men så. Och lista över Sveriges rikaste personer här är alla 43 dollarmiljardärer och det finns ingen av de här som vi pratar om hela tiden. Det finns ingen än. Valdemar nej, nej. Det är fan helt du. Mm, Det blir så. Ja. Och jag menar, De flesta människor känner inte igen ett enda namn de har 43 troligtvis. Men Wallenbergs namn det känner de igen. Ja. Alla har hört Wallenbergs namn. Mm. Det är två gripna för miljardfusk med coronastöd. Alltså, det, det är ju liksom... Uh, mm. Exponeringar. Mm. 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 Ja, här, det här Eppo då, åklagarmyndigheten, Europeiska där. Mm. De har haft problem med, med moralen tidigare på det åkl åklageriet. Ju. Det har ju förekommit lite mutor och sånt. Mm, mm. ja, Micke mm. som var ju på det där och, och hackade. Där. Men det var väl inte riktigt läge då att komma upp med det där. Och det, man kan väl säga så här att om det börjar dyka upp den här typen av summor i de här sammanhangen och det här har varit planlagt sedan hur länge som helst och det gick liksom ut på att röka ut det där. Då, då, då kan det ju vara liksom så att som kom in lite sådär... Ja, lite snett, fel. lite, lite ja. snett Lite snett i planeringen helt enkelt. Mm. Mm. Ja. Alltså. ja, det verkar lite så. Och, och sen kommer det här med att göra Rosenberg. Och, och, ja, ja. Nu, nu, nu har det alltså gått för jävla långt. Alltså. Då kommer vi ihåg den här artikeln om Malmö. Som vi, jag läste upp nyss. Då. Ja, det är ju inte så länge sedan. Så. Nej. Hellre än att av romarna tog judiska män, kvinnor och barn liv av sina innanför Masadas murar. Göran Roseberg ser hur ett kollektivt självmord hotar också dagens Israel. Ja, Han är författare och medarbetare på Expressens kultursida. Här. Alltså, han var ju till och med TV4-chef, tror jag. Som stå... Jag vet inte men det där är en snubbe vars ansikte jag sett mer än en gång ja, under mitt liv. Han är... har varit med man, jämt. Man, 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 man kan, man kan, kan säga att den, eh, ja, nu ska jag kalla det för det, jag är inte så mycket för det men att, att som, eh, människor som kallar sig för judar och speciellt i Sverige vet garanterat att det här är ju liksom, eh, ja, Anna Malmklang i stämman för dem. sådär alltså, Så där, alltså. Ja. Och Det han skriver här det är inte vad man förväntar sig av honom. Alltså. Mm. För många år sedan nu, 1996, skrev jag en bok med titeln Det förlorade landet. Där vill jag utforska och förstå de idéer och krafter som hade skapat staten i Israel. Jag vill också berätta en personlig historia om staten Israels roll i mitt eget liv. Under några tidiga tonår i början på 60-talet levde jag i Israel, rotade med Israel, slukade strömmar och löften. Och när jag efter dryga två år, 15 år gammal, återvände mig med min mor och min syster till Sverige var jag fast besluten att snarast möjligt återta min pionjärplats i den eller i det israeliska stadsbygget. <hör> Vad som sedan hände är en lång historia. Som det brukar heta. Det är också en bitvis smärtsam historia om svåra omprövningar, brustna illusioner och ett djupnande, främ djupnande främlingskap inför det land som jag nyss hade sett som mitt. I boken skrev jag... tätt tätt, och där tätt det i ja, då. Ja, Under det land som jag en gång hade rotat mig i och, och, ja, och, och älskat låg ett land eh, fyllt av våld. Ja, ofrätter och hat och däremellan ett växande lager av lögner, historieförfalskningar och nedplöjda husgrunder. Det land som hade gått förlorat, åtminstone för mig, var dock inte staten Israel i sig, bara ja, Israel som det hade blivit och som var ett annat Israel är det land som jag som ung pionjär hade fostrats till att se eller som jag uttrycker saken i det förlorande. En gång hade jag fotvandrat kors och tvärs genom Israel utan att lägga till märke till alla övervuxna stengrunder och, och de halvt raserade gravmonumenten som ibland stack upp i åkerkanterna. De utspridda resterna av husväggar och stenmurar. Nu, nu såg jag stenarna överallt och vände på varenda en av dem och blev besatt av att spåra namnen på de byar som nu låg begravda under husen och stenarna och lundarna och fälten i det nya isvenska botser och morsaver. Eh, Ja... Likväl skrevs detta under en tid när det plötsligt verkade omöjligt att föreställa sig ett annat Israel än det Israel jag hade förlorat. Ett Israel byggt på fred och försoning med sitt folk och på vars mark den nya staten stora delar hade byggts och som till stora delar hade fördrivits därifrån. Ja. En av de dagar som djupt etsat sig fast i mitt minne... Jag minns exakt var jag befann mig och gjorde det den 13 september 1993. Jag befann mig ombord på ett plan till Tel Aviv för att arbeta med boken. och Piloten över meddelade att Israels premiärminister Yitzhak Rabin hade skakat hand med palestiniernas ledare ja, Yassir Arafat utanför Vita hus i Washington. Så snart vi hade landat var jag tvungen att fråga någon på marken. skakar, de verkligen hand? Alltså. Handslaget varar inte länge. Av fred och försoning blev fortsatt ockupation och kolonisation. Och, och av hoppet av, om ja, en ny framtid för två tätt sammantvinnade folk på en smal landremsa mellan floden och havet. Ja, det blev en framrullande katastrof närd av övermod, fanatism och hopplöshet. Länge kunde Israel intala sig att miljoner palestinier för all framtid skulle kunna ockuperas, undertryckas och hållas fysiskt åtskilda. Till sist på något sätt försvinna från Israelernas och omvärldens ögon. Själv såg jag det som en väg mot politiskt självmord som jag var övertygad om att en stat byggd på ockupation av ett annat folk förr eller senare skulle undergräva förutsättningarna för sin egen existens och att staten Israel alltmer skulle komma att likna Masada. Den, den branta bergfästningen i judiska öknen där, där, där år 73 uppemot tusen judiska män, kvinnor och barn hade begått kollektivt självmord hellre än att ge sig åt de romerska belägrarna. Jämförelsen låg nära till hans eftersom det var i ruinerna av Masada som Israel arm Israels armé på 50-talet började samla sina nyexade elitförband för att i en högtidlig ceremoni lova att aldrig mer låta Masada falla. Eh, Masadas nyss så ointagliga befä befästning har genombrutits. Med valet av Masada som en symbol för den nya staten befästes också föreställningen om Israel som en evig befästning under evig belägring i en kolumn för ganska exakt 20 år sedan, Dagens Nyheter 29 2004, skrev jag de senaste åren har det blivit allt tydligare att den strategi som al-Assadas nutida ledare slagit in på är samma strategi som för ja, snart 2000 år sedan ledde till nederlag och undergång. Israels styrande extremister Ja, Israel leddes också då av en extrem högerregering må planera att driva bort så många palestinier som möjligt och spärra in resten i muromgärdade ba äh Bantu Bantustan-liknande områden. Men det samhälle där vi skapar kommer alltmer att likna en isolerad befästning i öknen, sammanhållet av rädsla byggt på murar och styrt av fanatiker. Händelseutvecklingen efter den 7 oktober 23 har de inte förgjort det fullt möjligt att tänka sig också staten Israel som ett förlorat land. Kanske inte rent militärt, i varje fall inte ännu, men politiskt och psykologiskt är skadeverkningarna redan omfattande. Masadas nyss och ointagliga befästning har genombrutits. Ett övermodigt, övermodigt omvärldsförakt har blivit krigsstrategi och ett messianskt verklighetsförakt har blivit politik, nationell politik. De idéer och ideal som en gång byggde Israel och höll samman gör, gör allt mindre. Idag kan följaktligen en tidigare mångårig kolumnist i den israeliska dagstidningen Haaretz ge ut en bok med titeln The end of Israel, slutet på Israel, utan att bli avfärdad som hysteriker, möjligen som landsförrädare eller antisemit, men, men det är en annan sak. Bradley Burston har i sina kolumner länge, länge varnat för att Israel är på väg mot en katastrof. Under många år som är ensam Kassandra röst i ett allt mer övermodigt Israel, ev evig ockupation och så vidare. Men efter den 7 oktober har rösterna blivit fler. Så vad menas med slutet för Israel? Börsten riktar en stor del av sin vrede för Benjamin Netanyahu personligen. Men i bokens urval av kolumner alla daterade i förhållande till den 7 oktober 23, och återkommer han gång efter annan till inslaget om självbedrägeri och självdestruktion i det israeliska samhället. Och det här är ju alltså inte små ord. Alltså. Den 3 februari 2010, 13 år före kriget i samband med protesterna mot fördrivningen av de palestinska invånarna i Sheikh Jarrah, en stadsdel i östra Jerusalem, skriver att bosättarnas utpressningspolitik har förvridit Israel till en organism som inte vågar utsätta sig för de risker som krävs för att behandla sjukdomen och ockupationen och, och som därför förr eller senare kommer att dödas av den. Och I bokens förord, skriven efter den 7 oktober 23, det här, samlade kolumnerna i en studie i förlust. Det skildrar nedgången och fallet i, av en nation som redan före det fruktansvärda krig som nu pågår kunde fråga sig om detta års självständighetsdag skulle bli deras sista. Så vad menas med slutet då? då, med Israel då? Först och främst tror jag, Rosenberg alltså, att slutet för Israel som formell rättsstat i det här då, Eh, varningstecken har funnits där länge, ett samhälle byggt på ockupation, kolonisation och etnisk separation kan inte förbli en rättsstat. Redan före kriget ställdes frågan på sin spets när regeringen Netanyahu ville avskaffa de sista rättsliga spärrarna mot ett maktfullkomligt majoritetsvälde i händerna på messianska bosättare och auktoritära nationalister. Bara ett radikalt makt och mentalitetsskifte inställdes till stöd för en historisk uppgörelse med palestinierna skulle, som jag ser det, kunna förhindra en sådan utveckling. Till de som säger att en historisk uppgörelse med palestinierna är omöjlig, i synnerhet efter den 7 oktober, åter jag förstår bara att peka på alternativet, Massada. Slutet för Israel kan förvisso också bli ett allt förödande storkrig i regionen. Messianska apokalyptiska fanatiker, judiska som kristna, hoppas rent av på ett sånt. Slaget vid Armageddon etc. och Israels omvärldsprovocerande för en Gaza spelar de tills vidare rakt i händerna. Den mest avskräckande figuren i allt noyland är inte en arabisk terrorist utan en judisk rabbin. Theodor Herzl, grundaren av sionismen, den rörelse som byggde Israel, skulle med stor säkerhet ha förskräckts över den stat Israel idag har blivit. I den, utop I den utop utopiska idéroman han skrev för ett år före sin död, allt noyland alltså, och som nu för första gången ges ut på svensk översättning Eh, skildras det nygamla samhället i Palestina som en oas av social rättvisa, upplyst fram, framstegsanda och mångkulturell samexistens. Den mest avskräckande figuren i Alt Nöjland är inte en arabisk terrorist utan en judisk rabbin, Dr Geijer, eh, som i en pågående valkampanj förespråkar att Palestina ska vara förbehållet judar enbart. I allt Altnoyland röstar Eh, röstas Gabi Rabigeir ner i eller ner med besked. Så gick eh, hans sentida efterträdare i Netanyahus Israel. Om ni vill är detta ingen saga, lyder Herzels berömda epigraf till nöjland. Han kunde ha till, tillfogat att inte heller en saga alltid har ett lyckligt sl slut. Och, och det måste ju nog säga liksom att det, ja, nu får man ju liksom tänka till här. De, de som är religiösa måste ha rätt att vara religiösa. Men, men de har liksom inte rätt att eh, tvinga andra människor till en massa saker som till en följd av sin egen religion. Alltså. Mm. Det är liksom skillnaden. De får tro vad de vill men de får inte göra vad de vill. Nej, men så, så är det. De och, och... Göra. Jag kan bara säga att det är ju trist när vanföreställningarna brister. Ja det kan man väl säga. Israels befolkning har ju inte en roligare framtid än den svenska befolkningen. Nej, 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 nej. Ja. Nej men det, så är det ju alltså. Mm. Och lite intressant att han drar upp Herzl. Ja. Och så och han skrev alltså en bok för länge sedan, det visste inte jag så, och den mm. kommer på svenska nu. 120 mm. år senare. 120 år efter han dog. Mm. Ja. Ja. Och ändå har vi varit hyfsat hårt engagerade i Israel från mm. då ett. Mm. Och faktiskt dagarna före det också. För, ja, ja. ja, ja. Formellt sett då. Ja, <laughs> jag vet så... inte. Nej, ja, det Det är en artikel i Expressen också. Mm. Och igår så blev det stökigt med en... Ja, vad det var, jagare eller freg fregatt? Det kommer jag inte ihåg. Alltså, men... Ja just det, ja, tun mm. äh, missilen Ja. Jaha. <laughs> ja, konstigt. Och det, var, det var ju dansk vatten, jag vet inte om det var en dansk båt? Jo, det, det är en dansk jagare. Jag, jag. Ja. Jag, jag såg också att... Uh, och I Danmark, de hade ju varit nere i Röda havet. Mm. Och, och gjort någonting där och ja, det hela slutade med att högste chefen för han fick avgå i alla fall mot försvarsministern. Något sånt där. Mm -hmm. För det ja. gick inte som det skulle. Det var också någonting som inte fungerar. där nere och de berättar ingenting. Ja Det är som det är. Och Natos 75-årsdag och, och... Ja Trump är centralpersonen och han är inte ens... Nej, nej, nej. Precis, alltså. ja, ja, det måste vara världens mäktigaste privatperson. Alltså, ja, ja. ja det, det, det måste man nästan säga. Mm. ja Migrationen i Ryssland har haft lite fingrar i kakburken. Alltså. Mm, det, verkar så. det verkar inte vara helt korruptionsfritt där borta heller. Nej, det verkar inte ja, vara. Faktiskt. Det verkar precis som att alla behöver rensa och kommer få ägna väldigt lång tid åt att rensa det här. Mm. Mm. Faktiskt. Och för att förhindra det så måste vi dessutom börja formatera människor på ett mm, annat sätt. Mm. Det jo, men så är det också. Ja. Och om det låter illa sådär liksom, så där liksom, det med att formatera människor. Då måste man veta att det är en naturlig process. Mm. Problemet börjar liksom när den kopas av egennyttiga intressen. Ja, ja. Ja. För att vi formaterar, det gäller oss alla. Alla mm. varelser formateras hos sin omgivning. Ja... ja. Så Men vi kan faktiskt formatera människor medvetet mot antingen mer egoistiskt eller mer altruistiskt. Så är det. Mm. Ja det rullar ju lite ändel utan naturligtvis Och då kommer jag tänka på Sara Skyttedal när man börjar tjata om då att man ska legalisera cannabis i eh, Tyskland. Och det mm. jag på oh, är det har man legaliserat det där. Och, det här är nog mer för svensk publik tror jag, för jag, jag, jag tänkte på det. Skyt, skyt, Skyttedal, hon reste ju, eh, den, eller har ju rest den här frågan, hon bild, mm. bildade en parti igår också för säkerhets skull, då. Oh. I, men, i, men ja. ska, hon, ska hon bilda ett parti som grundas på legalisering av cannabis så vette fan hur stort det blir. Men vi får låta se. Ja, du... Det, ja, det, men, men jag kanske har några fler ämnen också. Så, så det, det kan bli så också. Det, ja, det, se, ja precis. Alltså. Det ska bli intressant att se vad det blir av det. faktiskt. Eller? Ja, faktiskt. Och, Men med din herre. Ja, ja precis. <laughs> alltså. ja, det var, ja... Det är som det är. Det, det och, och Nato säger att Sverige kommer att be, väldigt snart att, att, att bevaka Natos östra gräns. Helt det, fan, har, har Finland inget flygvapen? då? har de jo, jag vet vet och ja. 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 Och de håller närmare till den här gränsen än vad vi har. Ja, man kan ju tycka det. Alltså. Ja, det ja. Tycker jag. Men det är klart, Finland så åker ju vår. Så. Ja. ja, det är på den Ja. De impopulära ledarna i ju några stycken. Alltså, så här. De går inte så vidare. Finns alltså. det är några populära ledare? Nej, naja, just, ju, just nu så ska det väl vara som det är va? Jag tror. Ja, det tror jag. Det, mm. tror jag. Och det ska pekas på vad som är fel. Mm. Mm. Ledningen. Ja, för det är ingen ledning. Nej, äh. men det, och, och den är fel och det beror på mm. att befolkningen har det. Så är det. Och det är bara genom folkbildning vi kan komma bort från den här skiten alltså? Ja, så är det. Så är det. Endast 4 procent av konkursförvaltarnas anmälningar till Ekobrottsmyndigheten leder till åtal. Och, och klagar man på de här grejerna då så får man skicka överklagande till Molom. vet jag av egen mm. personlig erfarenhet. Alltså. Det gör det inte jag, men jag har hört talas om det. Ja, Det finns på, på bloggen faktiskt om man letar. På det, det finns papper på det helt ja. enkelt. Det är dokumenterat. Oh, ja, det handlar om det svenska rättsväsendet. Jag menar när de ber en skicka överklagan till MOLO, men då ja. är ju systemet som det är bara. Det är systemet, som som finns det ens att säga? Ja. Och, och när det börjar komma upp då att endast 4 procent leder till ja. Ja, men då kanske mm. det är något problem här då, då? Kanske. Ja, kanske. Men de kanske siktar på inflationsmålet, så de är ju dubbelt så mycket så på ja och som sagt... Ja... Könsfördelning, ja. ja. Som sagt, det är mycket, mycket på gång här nu. Faktiskt. Mycket är dumt. Ja. Ja. Mycket är dumt och mycket kommer bli ännu dummare. Ja. Ja, jag vet inte vad man, vad, vad man egentligen ska säga om den delen. Alltså det, det här med engelsmännen här och, den här chaps och mm. det, det är ju som... Det ska ju spelas upp för att skapa optik vad som än händer nu alltså. Mm. Och, och det kan ju bli hur dråpligt som helst. Alltså det, det är ju... Det är ja. liksom... Ja. Oh. Det kan det. Mm. Och det kommer det väl bli också antar jag. Ja. Och det, och, och, och det som är det bizarra i allting det är som en annan film, som hyfsat jävla dråpligt. Det skrämmer skiten allt. Ja. Det är beklagligt men det är ja. det som måste till. Mm. Och, och ukrainska ja, myndigheter har problem med spelberoende och, då i, inom sin militär. Men det kanske inte gäller legoknäckan, ändå då, ändå? För, för annars att man får sitta och spela på ett biltelefon sådär i, i reguljära sammanhang. Det verkar ju jättedumt alltså. Ja, jag tror han skickar ut signalen ja, det tror jag också. Alltså. <laughs> Just. Aj, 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 jag vet ja, ja. Nej, jag vet Ja. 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 ja det, det där är liksom som det är. Det är som det är. Ja, SVD kopplar på det där med, med, med sex och, och samlevnad och så där. Och för att det är inte lika illa det här med porr som man ser ut. Det handlar ju som sagt om att hantera de primitiva känslorna intellektuellt, det är det det här handlar om egentligen. Alltså, e, e, har man en dålig förmåga till det så blir det naturligtvis inte bättre med excesser. Alltså, har, har man anlag för fetma då ska man inte frossa så mycket onyttiga saker. Liksom. Och det, det är lite samma tema där. Liksom. Absolut ja. samma tema. Eller som eh, farmor sa, för mycket skämmer allt. Liksom. Ja men det är ett jävla bra uttryck. Mm. Det är det. För mycket skämmer allt. Oh. Ja. Det är inte ens svårt att förstå. Menar, alla gillar att ha sex. Olika sorters sex. Och alla gillar har sex. Den, den formen av sex. Men inte hela okay. tiden någonstans. Det finns Nej. ingen som gillar det. Nej. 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 För mycket skämmer allt. Så är det. Ja. Oh. Oh, oh, oh. snus. Det kan aldrig få för mycket. Nej ja, men precis. Ja det jag tänker jag <laughs> Det Inte det. minst man ska bygga järnvägar. Men det har du helt rätt i. Alltså. Mm. Och den här danska Vino han la ju upp en, en där med någon snöyra och sådär. Och, och, ja, konstigt alltså. När Donald Trump lämnar då det här Green Bay Wisconsin där. Mm han bara, jävla, jävla säkerhetspådrag för en civilperson. Han har alltså. mycket folk omkring sig. Mm. Men jag tänkte men så var man tittar på filmen, eller, ja, den är 42 sekunder lång, så, så ser man vid flygplanen där bakgrunden och jag med, det blåser och det snöar. Där står en stackare i vakt och väntar. Mm. Men hur kommer det sig menar du? Och han är ju en vanlig människa nu. Ja, men han, han har väl anställt någon privat vaktfirma eller något. Kanske ja, kanske det. Mm. Det har nog gjort det också. Det kan... Ja, kanske det. Jag vet inte. Eller behöver det är man sen, det? Vet man. Jag inte helt... Jag vet inte, för, för, för detta president och sånt har väl en viss rätt till säkerhetsdetaljer? Jo, det har de. Ja, nu vet inte jag om Donald ja. Trump är så intresserad av de, ska vi säga, etablerade ja. säkerhetsstrukturerna. <laughs> faktiskt. Men, Men ja, ja. ja. Han säger nog, vad ska vi med dem till faktiskt? Ja, det är lite så va? Ja. Och det är en Debatt, möjligheten, Mänskligheten kan börja planera för 400 kalas Så som sagt, man får fundera lite på det här nu. Alltså. Mm. Det det är bra att läsa och fundera på. Ja, det här med själslig utveckling i det sammanhanget. Det är, är liksom... Mm. Ja. Och, och NATO må leva i hundrade år. Jag, jag vet inte. Det lär de inte gör. Nej, nej, nej. Det är 25 Men, år kvar dit och det är inte skit. Nej. Men jag tycker nog att en ny generalsekreterare för Nato borde ta Göran, Karl eller Jan. tycker jag verkligen. bra. Sverige stod ju tydligen den här... Var han belgare eller vad heter han? Ja. Jag kommer inte ihåg var han hette. Kort Han var väl belgare har jag för mig. Ja. Som ny NATO-chef. Så Sverige stod bakom det. Ja, men det är klart att det är Karl Bildt så ja. Och jag hade inte haft... fan som återledare. det hade varit något. Och, och, det var ja, jättekonstigt alltså. Å andra sidan Jan Eliasson är inte lika känd som de andra två så kanske han skulle ta det. Som ja. Så han kommer in i folks medvetande. Ja. Och, och den här äh, Anders Arborelius där han, han dök upp konstigt där. Det var mm. ja, precis bara Eventuell påvekandidat. Ja, och, ja det är jättekonstigt alltså. Mm. Och och Påve han föreslog i februari 16 att eh, Donald Trump inte är kristen. Uh. Mm. Och, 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 och sen åkte Donald Trump efter att han sin där i januari. Så åkte han och träffade Franciscus redan i maj alltså. Mm. Och Franciscus ja. log inte på ett enda foto tror jag. Nej. <laughs> Men det gjorde Trump. Ja. Och Melania också. Ja. Mm. Och jag, vet, jag kommer dessutom att tänka på fan har inte vi en, en väldigt uttalad katolska affärsman i det här landet också? Jo, just det. Ja, det var det. Ja, ja, mm. vi får får se. Ja, han har ju varit bankdirektör en gång i tiden också förresten. Utöver allt annat. Så det... Ja, jo, men det är ju ja. tur. Det har du sagt. Mm. Också. Ja, men det vore, det vore det bra här med en svensk NATO-chef och en svensk Ja, det är ju det alla fall varit något. NATO-chef ligger ju i alla fall inom rimlighetens gränser. Men Åve hade det fan varit något vet du. Ja, men då alltså och, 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 och han säger i den här artikeln då liksom att Ja det där, det, ja jättekonstigt alltså. Ja. Men, men, ja. Väldigt konstigt det där. Det här verkar som man skulle kunna hitta saker och städa i det där. Kanske göra det lite mer seriöst kanske inte Det hade ju varit mm. Ja. ja. Helt klart. Ja. Det? Jag vet inte vad jag... Alltså, jag har knappt hört talas så den här snubben, alltså Harborelius. Ja. Men det, vad fan stod det? Han levde som munk i oh, 27 år. Ja. Det är faktiskt plus i min bok. Mm. Man har inte Förutsatt att man, ja. det, det, det är totalt jävla korrumperat som, ja. så, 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 som Som svensk det. är man trots allt lite i marginalen. Då har man inte samma insikt i hur världskyrkan fungerar som någon som befinner sig mer i centrum. Mm. Nej, det kanske är så att han... Ja. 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 Och det är ju lite lustigt att han har blivit, ja är det kardinal han har blivit? Han blev då för några år sedan den första någonsin. Som mm. Mm. Ja, ja, det är ett långt spel. Har det det kan tänkt. man säga. Vi får se. Jag tror inte vi har hört det sista om det. Där. Nej, det har vi absolut inte det. gjort. Alltså. Ja. Och, ja, som sagt... Man, och Stoltenberg han säger här på sluttampen att vi, vi måste göra det till tvång att bidra till Ukraina. Alltså. Ja. Tvångsmässig demokrati mot tvångsmässig diktatur. har ja. lika, eller tvång är väl tvång oavsett ja, vilken parti det går. Mm. Det kan jag tycka jag. Ja, jag vet inte vad man ska säga. Alltså, det här är... Nu är det tydligt i alla fall. Jag tycker det. Inte mm. mindre tydligt. Det är Nej. tydligare dag för dag. Timme mm. för timme. Mm. Ja. Ja, fjärde april 22 satt jag och gjorde ett mys sådär och, och det lät precis som det var nu. <serister> <går> <laughs> vet du vad, du har låtit likadant i de tio år jag har känt Ja. Ja. Vad ska man säga? Som ja, jag, jag vet inte. Man kan säga att de har tydligen provat vacciner i Ukraina sedan 2013. Ja, kan man säga. Man kan säga ja, visst, att har eh, vi har fått ett nytt eh, signalspaningsfartyg, Artemis. Mm, kan man säga. kan man säga. Det noterade Carl Ja, han gjorde det. Mm, ja. Mm. ja, så kan man säga. Ja. Ja, tusen i miljarder till Kina höll jag säga, men tusen miljarder. Till Ukraina tycker jag, stolt. Ja, ja. Ja, alltså. ja, jag såg det. Det var lite lustigt faktiskt. Jag såg Ukraina då. Svenska Riksbanken vill ju ha 44 miljarder. Va? Mm. Det vill Ukraina med, fast dollar då. Men det var 44 miljarder. också Jag vet inte. Det är ju sånt där som mm. man bara ser det, lägger märke till det. Vilken då? Riksbanken vill ha det. Riksbanken vill ha 44 miljarder va? Ja just det. Ja. Och Ukraina vill också ha 44 miljarder nu fast dollar då. För att kunna kriga vidare lite ja. ja. Ja jag vet inte. Vi... vi det, det är ju liksom rätt så speciellt nu. Det får man väl säga. Jo. Ja. När ja. ryska ambassaden twittrar att Europa skapade Nato i syfte att hålla ryssarna ute, amerikanerna inne och tyskarna nere. Ja men då är det ja. speciellt. Sådär. Det är ju sant dessutom. Mm. Rätt och... ja. Det finns bara en sak att säga tack. Stort ja. jävla tack dessutom. Det Dessutom Mycket från katten, så. Ja. djupet av hjärtat. Ja. Ja. ja Det är speciella tider och det kommer att bli ännu mer speciella tider. Och som sagt, ha förtröstan och tänk på att eh, alla människor befinner sig på olika nivåer i den här folkbildningen. Alltså. Mm. Mm. Och ingen vet allt. Nej, så är det också. Inte ens Donald Trump. Och det gäller ju liksom att eh, inte stänga ögonen utan fortsätta sitt lärande hela, hela, hela tiden. alltså. Det slut. Fler, fler perspektiv, fler perspektiv, fler perspektiv. Ja den då om du slutar utveckla dig själv så avvecklar du väl väl. Mm, så är det. Det, det. det är ju så. Mm. Faktiskt. Men med det så tackar vi väl för idag då och sen så får mm. vi tillönska tittarna, härskapet alltså en fantastisk trevlig helg så hörs vi alltså senast på Måndag. Senast på måndag. Ja, precis. <laughs> det blir här. Ja, det är bra?